Sverige, välkommen in i Vision Sveriges livekväll. Nu kör vi på från klockan 7 till klockan 10. Och jag hoppas ni har bänkat er, för den här kvällen kommer handla om fantastiska upplevelser. Människoöden som har fått vara med och förvandla länder, delar av städer eller enskilda människors liv. Du kommer få inblick i organisationen Gå ut missionsarbete som sträcker sig ut otroligt långt ut i djungeln, in i storstäderna och ut i stäpperna och ut på öar ute i havet. 12 stycken personer kommer medverka ikväll. Jag bara sprudlar här. Den här kvällen blir en riktig missionskväll. Sitt i bön, sitt med öppet hjärta. Skicka sms till folk och säg det här måste du se. För ni kommer höra saker ikväll som ännu inte har blivit sagt offentligt ännu. Om vad Gud gör när hans rike går fram med kraft. Med mig i studion har jag Gå ut missions missionsdirektör. Och han kommer strax få presentera både sig själv och arbetet. Men nu kör vi, och här får du nu en film om Gå ut mission. Ja, jag hoppas du får känslan direkt där. Och Jonas Andersson, välkommen till vår studio. Tack så mycket. Det här är ju ingen skrytfilm, det här är ju en 20, snart 22-årig saga. Ja, det är... Och en verklighet. Ja, men så är det ju. Och du är missionsdirektör i Gå ut mission sedan... Ja, 2012 skedde ju en ofrivillig växling, och sedan 2015 har vi väl sagt att det gjorde vi det officiellt, men det har blivit några år. Ofrivillig, det låter ju faktiskt som Paulus, ve mig om inte jag. Ja, det fanns väl sådana ingredienser kanske i det, men också en situation som uppstod. Det måste lösas, vi måste göra det här. Det var nog ingenting jag reflekterade över när det hände, men... Men du hade redan funnits med i organisationen sedan 2006? 2003 kom jag i kontakt med organisationen för första gången och blev fascinerad. Det här var ju ett sammanhang där jag kände att wow, det här kittlar någonting i mitt hjärta. Jag ser saker i förkunnarnas liv och i förkunnelsen som jag känner igen från boken, som jag hade fått fascination och fått en egen relation till. Så fick jag nåd att komma närmare och närmare. Och var ju med ut första gången 2004. Och sen gick det ganska fort. Men någonstans har du väl en kallelse till det här? Det var liksom inte bara att det här kan vara kul att göra. Det växer ju fram ganska snart när jag växer upp. Jag är pastorsson, tron på Gud har alltid varit naturlig för mig. Men ganska snart så inser jag någonstans i gymnasietiden att jag har gjort planer, jag har en längtan, jag har en önskan. Men Gud började drabba mig. När jag var 16 år så tog jag emot dopet i den heliga ande. Och en motor, någonting sätts igång på insidan. Jag förstår det inte då, men jag ser det i backspegeln. Jag har startat tonårsgrupper, jag hittar på nya saker, och allting handlar på något sätt om att nå människor utanför kyrkan. Under gymnasietiden så landar det här, mognar, och jag inser vad jag än gör, vad jag än försöker att göra, så kommer det alltid komma tillbaka till att Gud har en plan, ett syfte med mitt liv. Och där bestämde jag mig, då måste jag få tag på vad det är. Så då bestämde jag mig för att gå bibelskola. Och jag läste Bibeln, och där så talade Gud. Och det handlade om nationerna. Och det handlade om att gå till de som inte har hört. Och det var stora bibelord. Och för mig kändes det svårt och overkligt och märkligt att ta till sig. Så jag ägnade ett år på bibelskolan. Att ropa till Gud varje dag. För jag hade en bild om hur det här skulle gå till, nämligen. Jag visste ju att om man blir kallad till länderna så får man ett land. Det var sådana vittnesbörd jag hade hört under hela min uppväxt. Man får ett land och så flyttar man dit med pick och pack. Och kommer man tillbaka så är det i säck eller kista. Det var for life. Det var do or die. Jag visste att så skulle det bli. Så jag ropade till Gud i ett års tid. Ge mig ett land. Jag fick inget land. Det tog ett helt år. Tills jag kom till den...
ganska banala slutsatsen, men för mig var det revolutionerande. Sverige är ett land. Jag bor i ett land. Jag kan börja nu. Jag behöver inte fortsätta ropa. Där började det, samtidigt som jag visste Gud har kallat mig att gå till nationer. Men väldigt ödmjuk inför detta faktum. Jag är ung. Jag kan ju nästan ingenting. Jag har bara brinnande längtan och passion. Vem skulle väl skicka mig till nationerna? Så tänkte jag, men Sverige är ju, nu har Gud visat det, Sverige är ett land, vad bra. Och det finns människor som inte har hört om Jesus här, då börjar jag. Och sen dess så har jag försökt att vinna människor. Så började det. Men i kontakt med Gå ut mission så öppnades det en dörr. Det var så jag upplevde det. Jag förstod faktiskt inte att det var det som hade hänt. För jag var väldigt bara överväldigad och lite starstruck och lite så här fascinerad. Tänk att det går att leva på den här nivån av liksom vild tro och få bara kasta sig ut på det sättet. Jag blev medbjuden ut och på den resan, jag vet inte om du minns det, på den här resan, nu hintar jag ju nu någonting här. Det är ju en lite speciell situation att ha en programledare som är högst inblandad på alla sätt. När jag åker på den första resan till Pakistan så har vi precis landat. Och jag är bara där egentligen för att be och välsigna och stötta. Och så har jag två stycken röster som har sagt att jag ska vara beredd på något annat. Och det är min mamma som har sagt att ja, men Jonas, Gud har ju talat till dig om att du ska göra saker där ute. Det kanske börjar här liksom. Våga gå på det. Wow. Och jag gör det utifrån den ena rådet. För jag tänker det är ju helt, det finns inte på kartan. Vad var jag då? 21, 22, jag vet inte. Vad ska jag? Jag ber för de andra, jag är med där. Men det kan ju inte skada att jag åker iväg en och en halv vecka här. Och den andra rösten, den är mycket djupare. Den är på insidan och den säger bara en sak och det pågick flera månader. Ta allt du får. Ta allt du får. Och jag visste inte riktigt vad det stod för. Men jag anade att jag måste vara beredd. Så jag hade köpt en engelsk bibel, hade aldrig haft en engelsk bibel tidigare. Jag hade aldrig predikat eller talat på engelska. Jag var dönervös, men jag går med det här ordet på insidan. Och så landar vi och så ringer telefonen. Och Henrik som ledde den här resan, han svarar och du pratar med honom. Och så får jag telefonen och säger Henrik, Rickard vill tala med dig. Och så säger Rickard följande ord. Och sen lägger han på. Ta allt du får. Och där så inser jag, nu kommer det hända saker. Nu gäller det att vara beredd. Och den veckan så gick det väldigt fort. Jag fick dela lite på något sammanhang och sen kommer Henrik och en pastor som heter Olle Daniel Sten. Och säger, Jonas, vi tror att du ska predika på ett av de stora kampanjmötena. Och jag hör mig själv mer än reflekterar. Jag hör att jag säger, ja, det gör jag gärna. Och sen inser jag, vad har jag gjort? Det här är inte klokt. Så jag går in på rummet, stänger dörren, faller på knä och säger, Jesus, jag går inte ur det här rummet förrän du har bekräftat för mig att det här var du. Och då får du börja göra de saker som jag har sett ske där ute. Och då började Gud tala. Och när jag står på scen den första kvällen, då hör jag rösten igen som säger, det här kommer du stå i, sånt här kommer du göra resten av ditt liv. Wow. Kändes det fruktansvärt annorlunda, väldigt ovant att liksom till många muslimer, ganska vilda människor måste man säga ändå i Pakistan, ta dem igenom en västerländsk predikan som följs upp av inbjudan och förbön och så här? Eller var det naturligt? Hur kändes det? Var det komplicerat? Idag så pratar vi ju ibland om kontextualisering. Så västerländsk vet jag inte om den predikan var. Jag gjorde nog mitt yttersta för att försöka på något sätt kommunicera och överbrygga och anpassa med bilder. Jag insåg ju att det här är en värld som ser väldigt annorlunda än den värld jag känner hemifrån. Och jag måste nog säga, jag hade ju aldrig liksom övat på det här, men det föll på plats en väldigt massa saker. Jag gjorde nog bort mig, jag gjorde nog massa saker jag inte borde ha gjort.
Men Guds ande var ju där. Bekräftade både kallet i mig, men bekräftade ju det i de människor som var där. För var det någonting som jag bad till Gud, så var det: jag går inte ut om inte människor får möta dig. Jag måste få se det ske. Och det hände. Jesus klev in i människors liv. Folk, de lämnade både synd, ett gammalt liv bakom sig, men de fick ju också släppa kryckor och ställde sig från sängar, och blinda fick sin syn. Och där och då så var det som att ordet som var i mig och som var levande för mig personligen, helt plötsligt så var det som att det var en nivå till. Och jag visste, ja, men varför har jag krånglat till det så innan? Så här är det ju. Som det står. Ja. Och det här var liksom, det var en kampanj som i din upplevelse handlade ganska mycket om jag, hur ska jag, oj, är det här för mig, och vad gör jag nu? Men ganska fort gick ditt liv vidare från att det handlade om hur du skulle lyckas till att börja styra upp, gå ut missionsarbete, koordinera det hela, och du gick in i en roll, det var väl 2006 höll jag på att säga, anställd som heltidsmissionskoordinator. Och du, ja, men jag tror du hade kontakt med över 10-12 länder direkt redan i de första månaderna du började. Och då gick ju din tjänst från att vara du som bara predikade till att börja serva andra, hjälpa andra. Hur var det 24-25 år gammal? Det gick ju väldigt fort. Men jag tror att det hängde också ihop, eller ja, för mig, alltså, hur det landade hängde ihop med, och att det landade hängde ihop med andra saker som Gud hade talat till mig. Så jag vet inte hur mycket jag reflekterade över skillnaden, eller att det blev en skillnad. För jag var så fascinerad över att jag fick vara med. Och att det här liksom vansinniga. Att man väljer från en styrelse, en organisation, och ge ett förtroende och ge ett mandat till någon som är så ung. Och som i sina egna ögon fortfarande inte riktigt vet hur man gör det här. Så jag tror inte att jag reflekterade jättemycket över den stora skillnaden då. Mer än att jag trivdes som fisken i vattnet. Och att jag älskade att få se hur lite blev mycket. Och hur saker bara växlades upp. Och att vi kunde göra så otroligt mycket mer när vi var många som åkte. Mm. Skulle du säga att det här egentligen nu med perspektiv 22 år kanske är gå ut missions lite granna kärnfråga? Hur ung kan man vara? Hur mycket förtroende kan man ge? Ja, det, om inte det är den kärnfrågan, så är det ju i vart fall inbakat väldigt tydligt i vårt DNA. Och är otroligt centralt för oss. Det är ju otroligt spännande. Från de första åren så har vi ju stretchat bågen och gått ännu längre ner i åldrarna och fått se Gud göra otroliga saker genom människor. För många sådana här kampanjorganisationer handlar ju om ofta en man som har fått, liksom har 30-40 års erfarenhet och har ett rykte och som kan liksom dels samla in pengar för sitt liv och sin dignitet. Men liksom ha kontakterna och kan köra kampanjer ute i världen. Du var helt okänd när du reste ut och skakade hand med samfundsledare över hela jorden. Ja, så var det. Och ändå så är det en missionsorganisation som verkar i många, många länder idag. Yes. Ja, sen blev du faktiskt, som sagt, om vi var inne på det, direktorn för hela arbetet från 2012. Och det har du varit nu i 30. Då blir det 10-11 år. Hur är det att liksom ha blick för ett arbete med 7-8 olika facetteringar, verksamheter, kontakter ute i världen, Sverige, kristenheten, svenska samfundsledare, men den här cirkusen alltihopa. Trivs du med det här, eller hur känns det mitt i den tvättmaskinen? Ja, annars hade jag inte varit här. Nej, men det är ju en enorm förmån. Alltså jag är fortfarande fascinerad över att man kan få göra sånt här. Att man kan få leva ett sånt liv. Och att det Gud har sagt, det Gud har visat, en liten glimt av när man är väldigt ung, som inte går att räkna ut, som inte går att förstå hur det skulle kunna gå till. Att det liksom finns saker som är
Bibeln talar ju om det, förberedda gärningar. Men det är ju Gud vet ju innan. Men för oss är det ju oftast som man får titta sig i backspegeln och inse, ja, just det. Så blev det. Det var ju spännande. Jag tror att jag som person, även om jag är mycket reflekterande, nog inte riktigt, i alla fall så som arbetet ser ut idag, hinner reflektera så mycket i stunden över allt som händer. För det är så mycket som händer hela tiden. Och så mycket kvar som ännu måste göras. Wow. Ja, på det här tror jag vi måste få stämma upp ett tack och ett pris till Herren. Så här kommer en fin sång i tillbedjan. Varsågoda. Sittandes på svenska klippor och se ut över en svensk skogssjö och sjunga stor är Herren. Ja, jag ville vara med där, känner jag. Det var ljuvligt. Och stor är verkligen Herren. Det är fascinerande hur en enkel människa, en smålänning tror du ändå var då när det begav sig, Jonas, i det lilla smålandet faktiskt får ställa sig själv till förfogande och så börjar Nordafrika, Västafrika och inte minst Pakistan. Det blev ett äventyr vidare utan like, och vi kommer inte hinna berätta alla detaljer, men vi kommer ge axplock här under kvällen. Men ändå, jag fascineras över hur Herren kan använda det lilla vi är och det lilla vi har när vi ställer det till hans förfogande. Att som Bibeln talar ju mycket om det, att vi får komma med det vi har till honom. Och så kan han göra stora saker. Jag tror många längtar efter det runt i vårt land. Troende och syskon och så. Men man tänker kanske lite bakvänt. Att det ska börja med det stora. Mm. Att det ska börja med att allt lägger sig till rätta. Och så väljer man då. Ja, men det kanske jag vill vara med i. Men är det inte någonting med att kliva ur båten och vatten här i den här berättelsen? Precis. Ja, men så är det ju. Börja där du är. Och det var väl det som Gud naglade mig med. Varför ska du hålla på och be om ett land? Du bor i ett land. Alltså öppna din mun. Det finns väl människor omkring dig. Ibland när Gud talar till mig så är det nästan lite så. Men, kärleksfullt, men det blir liksom bryskt uppvaknande. För mig var det verkligen så. Just det, vad håller jag på med? Gå ut i hela världen. Det finns ju redan en befallning. Jag har människor runt mig. Jag börjar nu. Jag börjar med det jag har. Sen har jag ju insett att Gud hade ju redan fått igång med den innan. Mm. Det var ju det som hände direkt när anden började levande göra saker för mig. Men det känns ju som att det finns en kombination här av Guds generella befallning och att man faktiskt börjar få en längtan och ett driv i sitt liv att jag måste göra något. Mm. Men ändå måste man sätta sig in i aktiv handling, och helt plötsligt då kan man börja prata om förutberedda gärningar och alltihopa. De kommer ju inte att visa sig innan. Så är det ju. Jag tänker på en kampanj du hade i Pakistan. Lite visste du vad som skulle hända. Var det precis innan eller efter som det var jordbävning? Det var ju precis före. Precis före. Mm. Berätta hela detta. Jag kom till en plats som heter Bukpura. Det betyder ordagrant de som är hungriga, eller de hungrande. Och det var fattigt och eländigt. Förutsättningarna inför den här kampanjen var ju sämsta möjliga. Jag skulle återigen, det var ju helt i början, jag hade åkt ut på ett antal kampanjer och sett att Gud var med, och jag visste att det här ska jag hålla på med. Men här skulle jag dela med andra mer erfarna förkunnare, och flygbolaget går i konkurs. Så alla biljetter brinner inne, och med väldigt kort varsel så får vi tag på en biljett till mig. Så jag åker själv och hamnar där nere. Det kommer störtregn, det blir översvämning. Hela platsen är under vatten. Vi kan knappt ta oss dit. Men teamet på plats, de jobbar febrilt för att få till torrt så pass mycket så att det går att vara där. Och så kommer Gud. Jag vet inte hur många tusen, om det bodde 4 000 kanske på det här stället. Totalt, alla invånare. Och jag tror vi hade 6 eller till och med uppåt 8 000 människor på sista mötet. Det var helt vilt. Och det som var så gripande, det visste vi ju inte då. Jag menar, Gud gjorde stora under. Människor blev
drabbade av Guds kärlek. Människor gav sitt liv till Jesus och det var otroligt många muslimer som hade rest långt för att komma till den här platsen och för att vara med om det som de hörde. Djungeltelegrafen gick, folk ringde till varandra och jag vet inte hur de fick tag på folk, men folk kom alltså på oxkärror och de kom på traktorer, dragandes på långa liksom, hövagnar och grejer, packade med folk. Det låter som någonting i apostlagärningarna eller rent av Jesu tid. Ja, men det var och så som folk levde där, så var det var ju den reflektion man hade när man skulle in på någons liksom, innergård. Då fick man klämma sig mellan bufflarna och ta sig in och man lagade mat över öppen eld ute på gården. Väldigt, väldigt enkelt. Och det vi får höra det är att det kommer en väldig massa människor från ett område lite längre bort. Alltså de har rest en bra stund för att komma dit. Och sen i efterhand så när vi hör om på nyheterna den här stora jordbävningskatastrofen, där väldigt många människor mister sitt liv, då inser jag att den platsen där vi var och de människor som kom långt ifrån, det var det området som var värst drabbat utav jordbävningen. Och någonstans där så greps mitt hjärta och inser att ja, Guds förutberedda gärningar, också hans omsorg om människor som riskerar att gå evigt förlorade. Våra dagar är ju skrivna i hans bok, han vet allt och han längtar. Det står ju det att vi ska be för överheten, vi ska be för människor, att människor ska komma till tro. För han önskar att alla människor ska komma till tro och komma till insikt om sanningen. Där fick de chansen. Mm. Att höra evangelium av en liten, rädd, förvirrad, småländsk kille som fick åka till dem som hungrade och törstade efter rättfärdighet. Det visste de inte då, att det var det de verkligen hungrade efter. Men Gud visade det på ett sånt underbart sätt. Hela byn var där och sen en hel by till i befolkning. Oj, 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 oj. Halleluja, halleluja. Alltså det kan handla om dagar, minuter, sekunder. Det blir nästan lite läskigt. Man kan nästan bli lite så här bara, vart skulle jag vara idag? Jag minns ett annat tillfälle. När du är i Senegal och så går du ut. Ni har en kampanj. Du har en kampanj ihop med en kommitté från kristna i Senegal. Och ni har ställt ut stolar, men det var inte så många som kom. Och det verkar som att det var oenighet i ledarskapet som arrangerade den här satsningen och så vidare. Men du möter en man som kommer ut ur sjukhus. Och jag vill att du ska introducera den mannen för oss nu. Precis. Det var en satsning som jag sällan har varit med om motstycke till. Vi var precis mitt emot en stor moské. Ingen vågade gå in i. Den var helt nybyggd. Och stor öppen yta utanför. Och där ska vi ha kampanj. Allt som kan gå fel gick fel. Och jag letar desperat. Varje kväll så är jag ute och letar folk som kan hjälpa mig att organisera, att rodda upp, att styra upp. Vi hade mycket folk. Det kom reportrar från huvudstaden som intervjuade folk som blev helade. Och det var mycket underbart som hände, men det var kaos. Administrativt, logistiskt, organisatoriskt var det kaos. Och jag försöker styra upp det här varje kväll. Och helt plötsligt dyker upp en man vid min sida. Jag tror att han är från stan, jag har ingen aning vem han är, men han börjar hjälpa mig. Utan att ställa frågor så bara hoppar han in och börjar betjäna och serva. Och ganska snart så känner jag att den här mannen, han är bra. Det är han jag ska teama med. Så tillsammans med honom så får vi styrt upp allt som vi kan. Och med Guds hjälp så blir det en fantastisk kampanj. Och jag känner när vi ska åka därifrån att jag ska frångå alla mina principer. Så att han fick alla mina kontaktuppgifter. Normalt sett så jobbar ju vi med, har vi gått in i ett samarbete så är det genom dem vi jobbar ihop med. Det är därigenom alla kontakter sköts. Men han får detta. Och jag vet så lite om honom egentligen. Men jag anar att det här är en man som har en väldigt stark kallelse över sitt liv. Och jag förstår att han har gjort en väldigt spännande resa personligen. Det dröjer nästan ett år. Sen så ringer det min telefon. Och det är det. Ori So. En tidigare muslim som har tränats att vara imam. Han ringer och frågar, kommer du ihåg mig? Och jag gör ju inte det först. Men han säger, jag har varit på sjukhus nu ganska många månader i Senegal. Och nu har jag kommit hem igen till Guinea i Västafrika där jag kommer ifrån.
Och jag skulle så gärna vilja att vi fortsätter prata. Skulle vi kunna göra någonting ihop? Och där börjar en väldigt, väldigt, väldigt spännande resa. Ja, men alltså, det var ju en tillfällighet att han var uppe i Senegal just då, men han kommer alltså långt därifrån, söderut, inte i södra Afrika, men i Västafrika. Han är Fulani. Kan man på den tiden då uppskatta hur stor del av den folkgruppen som är kristna? Ja, alltså i Guinea så är han ju en av, säkert, du kan säkert räkna antalet på liksom dina två händer, som är offentligt kristna, Fulani. Fulani är ju alltså en muslimsk folkgrupp, det är den första och en av de större muslimska folkgrupperna, den första muslimska folkgruppen i hela Nord- och Västafrika som faktiskt som hel folkgrupp sa, vi är muslimer. Och det är de väldigt, väldigt stolta över. Det här går djupt, det har med identitet att göra. Så när Orri kom till tro, då var han, alltså han, jag vet inte om han var nummer 4 eller något sånt där, som de känner till. Han var liksom en vandrande attraktion. Det var så jag förstod både när jag pratade med honom och när jag pratade med människor i Guinea. För jag började resa ner och jag märkte ganska snabbt att den här mannen, det räcker att han säger sitt namn. Så blir folk fascinerade när de inser att han också säger att han tror på Jesus och är kristen. För det går inte ihop. Det är fel. Så kan det inte vara. Han är ju Fulani. Och det var faktiskt så som han började sin tjänst för Herren. Han började vandra runt i byarna. Och bara genom att säga, nu kommer jag här och säga sitt namn och jag tror på Jesus. Jag är kristen. Vill ni höra om det? Då kom hela byn. För att titta på detta spektakel. Detta onaturliga. Detta som inte kan hända. Och så började han samla skador på människor, predika för dem. Det är oerhört fascinerande. Och det här är ju 12-13 år sedan du refererar till nu. Yes. I alla fall 12 år. Och så mycket har hänt. Han har ju en missionsorganisation. Kyrkan använder honom. Ibland arrangerar han kampanjer där vi skickar ner våra elever, där det har varit tiotusentals människor. Ibland så är det några hundra och det faller väldigt olika ut. Du har själv predikat flera gånger nere i Guinea. Hur är det? Det är ju oerhört spännande. Alltså vi pratar om ett land som har 12 miljoner invånare. 10 säger en del, så det ligger nära svensk liksom, befolkningsmängd. Men det är över 80% muslimskt. Vi har ju primärt jobbat på de platserna där det är lite tuffare. Där det är liksom, stenkastning och det är stängda dörrar. Men det är väldigt spännande att jobba med en man som kommer inifrån. Och som Gud har gett ett mandat. Och jag tror att vi började sikta in oss på Västafrika. Hade väldigt mycket att göra med ett tydligt tilltal som Gud gav mig. Om att börja fokusera där. Och om Gud säger något och vi agerar i tro och lydnad. Då har han ju förberett en massa förutbredda gärningar. Med massa pusselbitar. Många människor som är involverade. Orri var verkligen en sån man. Som Gud har rest upp i denna tid. Han tränades av sin far att bli imam. Hans far före honom var imam. Hans far före honom var imam. Så när han går in och både tolkar och styr upp i kontakter inifrån i kontexten. Då kom vi så långt mycket. Liksom, vi kom så mycket längre, så mycket fortare. Predika i de här kontexterna. Så när man vet att Orri säger lite så här. Du, det är kul att vara tillbaka på den här stadion. Ja, vad härligt. Har du varit här innan, säger du? Det har du inte sagt innan. Jo, förra gången så blev vi utjagade härifrån. Då blev vi stenade hela vägen till bilen och sen fick vi köra fort härifrån. Att vara där då och inse, wow, nu är det liksom en besökelsetid. Nu är det ett Guds momentum. Och få ingång med både politiska ledare högt upp. Jag har personligen mött de flesta av guvernörerna, de som står längst eller direkt under presidenten. Vi har mött höga polischefer, vi har varit inne på maximum security prisons, vad säger man, högsäkerhetsfängelser. Vi har varit inne i alla möjliga sammanhang och fått möta höga dignitärer för militär och polis och advokatsamfund och jag vet inte allt. Som har sagt att wow, det här vill vi ha mer om. Berätta mer. Hur kan vi hjälpa till?
Det är ju otroligt spännande, såklart. Ja, jag vet ju att även Svensk Pingströrelses missionsorganisation IBRA har bett länge för Västafrika och Guinea och känner till väl just den här folkgruppen Fulani, och att de första gången de hörde att vi jobbar med dem, nästan lite, nu överdriver ni väl killar, eller? Och att glädjen blir stor i Svensk Pingströrelse över att jaha, gå ut mission har helt öppna dörrar med Fulanis. Ja, jag menar, och jag förstår det, för jag menar, så här har det varit. Det har ju varit som seg sirap, alltså. Och nu är vi många som kan vittna om ett och detsamma. Det sker inte bara i Guinea utan över hela Sahelområdet i Västafrika och in i Chad. För det här är en nomadfolkgrupp, så de rör på sig. De finns i många länder och de rör på sig. De är liksom handelsresande, mycket businessmen. Det sker någonting, ett embryo till en hel, vad ska man säga, folkväckelse bland Fulani-folket. Mm. Oerhört spännande. Jag tror att vi bara har sett en rännil av det som komma skall. Och Orri är ju inte bara en som vill rigga kampanjer på stadion. Han lever ju ett liv med människor runt omkring sig i sitt hem där han, ja men som Jesus, sitter med dem och lärjungar tränar dem. Och en del av dem måste ju vara med honom, för att annars kan de få böta med sitt liv. Så är det ju. Och det här är ju någonting som han återkommer till gång på gång på gång. Alltså, ska du jobba med muslimer så måste du också vara beredd att öppna ditt hem för dem. För när förföljelsen kommer, och i sådana här länder så gör den ju det, förföljelsen kommer. Han har ju själv levt under förföljelse stor del av sitt liv. När han tog emot Jesus, det första som sker är ju att hans egen far, skickar lönnmördare på honom. Förbannar honom offentligt och förbjuder all kontakt från övriga familj och vänner. Han har betalat ett oerhört högt pris. När han är på det här sjukhuset och ska genomföra operation, så är det för magproblem orsakade av manchetahugg. Han har ju ärr över hela magen. Så han har betalat det där priset, han vet precis vad som väntar. Och vi har ju sett genombrott. Alltså både där, jag menar, vi har ju haft kampanjer och större satsningar där från minareerna man ropar ut och säger: gå dit, Gud gör under, gå alltså dit och lyssna. Ja, minareerna, ja, de ropar ut och säger gå dit, därför att han talar ju, alla vet på något sätt. Jag menar, vi skulle kunna på hela kvällen och bara berätta om det, men han har alltså personligt människor som han lärjungar och tränar som är tidigare imamer. Det kom under ett år, så såg vi, tror jag, 11-12 imamer kom till tro samma år. Han har också flera imamer som ännu inte har gått hela vägen ner sitt liv till Jesus, som han ger bibelstudier varje vecka. Och det här är knappt som man vill, men jag måste få berätta detta. Det är ju de predikar bibelstudierna i sin moské. Och alla i moskén säger: åh, det här var ett fantastiskt budskap. Var har du fått det ifrån? Och då säger de inte någonting, för de tycker det är så roligt att få ta åt sig äran. Men sen ringer de till Orre och säger: du, de gillade det som du delade här nu. Och så sakta så för han dem mot epicentrum. Och så får han dela Jesus. Alltså, jag var bara 21 år när jag fick min första pastortjänst i Sommen i början på norra Småland. Och jag tror det var min tredje eller fjärde predikan, så kommer en kvinna med profetisk gåva fram till mig och säger: du, det är underbart att du predikar här, men du, jag ser någonting annat när du talar. Jag ser mina reter som faller, de faller på varandra och de faller. Och jag visste inte hur jag skulle tolka det, och sen har jag i mitt liv tänkt, jag är liksom inte speciellt militant om att vi ska öppna väpnade konflikt. Absolut inte. Men att komma in i en moské och få förkunna Kristus, ja, systemet faller ju och kvar står bara Guds församling. Ja, det är ju, vilken makt Gud har. Amen. Men alltså, livet är ju inte problemfritt för Orri. Mm. Han skulle ha varit med här nu faktiskt i sändningen live nerifrån Afrika. Och internet vill inte riktigt funka, så vi har fått ställa in det. Men vi hoppades in i det sista att ni skulle få möta honom live och få känna av denna personlighet, denna varma människa som bara flödar över av ett amen och ett halleluja. Men det var ju så nära att han dog i ett sjukdomsförlopp här nu för bara några månader sedan. Ja, han har varit nära döden så många gånger och Gud har verkligen hållit sin hand över honom. Och genom Guds nåd här nu alldeles för några månader sedan, ja, precis innan sommaren, så upplevde vi
nu måste vi kolla av. Vi märkte att det gick långsammare i dialog och vi märkte att det är något som inte står rätt till. Och han kände ju, jag mår inte bra. Och vi fick en möjlighet, vi tog honom till ett sjukhus i Tunisien. Där de har större möjligheter att göra lite mer. Sjukvården är inte speciellt utvecklad i Guinea, tyvärr. Och när han kommer dit så konstaterar de, det kan röra sig om veckor, det kan röra sig om månader, men du har inte långt kvar, dina njurar är helt slut. Och vi får det här beskedet och så säger de, hittar vi någon som har njurar som skulle kunna passa en donator, då finns det en chans. På det här rummet så kommer in en man som också är sjuk och han är riktigt illa däran. Och det visar sig att han är också pånyttfödd kristen. Han är fylld av Guds ande. De hittar varandra där på rummet och de ber tillsammans och tackar Jesus för att de får tillbringa tiden tillsammans där. Och så säger den här mannen till läkarna, och Ori hör det här, att om mina njurar passar och jag dör, då vill jag att han ska få dem. Och den natten så går den här mannen hem till Jesus. Och de kollar och njurarna passar. Så en, två dagar senare så transplanteras de här njurarna och Orri får nya fungerande njurar. Och idag så lever han, är i full funktion och jag pratade med honom bara för några timmar sedan. Och nu har han en ny upptäckargrupp som är igång med muslimska byledare. Som har fått tag på biblar som vi har gett dem, Nya testamentet, Injil på Fulani, och de har så mycket frågor och de är så sökta av Gud, och så åker han ut till dem i djungeln och så sitter de där nere på mattor ute utanför sina hus och hyddor och så studerar de Guds ord tillsammans. Halleluja, jag vet inte vad ni känner eller vad ni står i det här, men stäm upp med mig nu. Sverige, sjung med oss. Makten är i Jesu händer. Ja, allt är honom underlagt. Och dödens öde bruten, ondskans makt är krossat. Ja, han har vunnit seger, han har makt. Ja, Jesus har makt, han har all makt. Han vunnit seger där på Golgata. Jesus har makt, han har all makt, han vunnit seger på Golgata. Så frukta ej, du Guds församling, för Herrens ande bor i dig. Brinna, och du ska övervinna. Ja, dödens portar hindrar inte dig. För det är ju så att Jesus har makt. Han har all makt. Han vunnit seger där på Golgata. Har makt, han har all makt, han vunnit seger, han vunnit seger, han vunnit seger på Golgata. Halleluja. Underbart. Ja, vi var tvungna att stämma upp lovsång när vi får lyssna på såna här saker. Och jag har själv träffat Orri flera gånger
Och det hade varit fantastiskt att om han hade kunnat få bekräfta med sin egen goda stämma här nu. Men be för Västafrika och be för att Jesus som har all makt ska få fortsätta detta segertåg. För vi är ju liksom inne i en historisk klocka där vi närmar oss den här tidens slut. Vi närmar oss den här världsordningens slut. Och då ska de sista onådda folkgrupperna in. Blir det nya församlingar då? Klarar man i en sån kontext och liksom... Har det blivit några nya församlingar under alla dessa år? Ja, det har det blivit. Och en del finns inte längre. Det är ju... Och så har de gett upphov till 5 nya. Det är otroligt roligt att jobba länge i ett land där allt möjligt sker. Där det är både förföljelse, det är framgång, det är de hotar folk till livet, vi får rädda dem och bygga safe houses och ta dem till andra platser. Det kommer Ebola-epidemier. Det hade ju sitt epicentra i ett område där vi jobbar i Guinea. Jag var en timme ifrån utbrottet och precis stått i en förbönskö med hundratals med människor som både hostat och nyst och haft alla symptom som jag fick lära mig om sen via telefon från Sverige. Hela områden utraderades. Där det fanns församling, återigen Guds nåd. Vi fick se människor komma till tro, församlingar. Och sen kom det pandemier och det skedde en massa saker. Men det vi vet idag det är att över 100 församlingar har startat, som finns, som växer och frodas. Och det mest fantastiska är att de lever med den här uppenbarelsen att när man kommer till tro och man har fått det så fantastiskt fint att man har en församling, då ser man ju till att fler får del av detsamma. Så de här församlingarna, de ynglar av sig. Och därför så har vi inte mer exakta uppgifter än så här. För varje gång som vi försöker att få tag på statistiken så är den ju inte aktuell längre. Och det är otroligt, otroligt spännande. Jag måste få nämna om en person för det är så gripande. En av de första, jag tror att du har mött honom också, James heter han. Jajamän. Han hade en tuff start i livet. I unga år så var han en sjukdom som gör att hans ena fot förtvinar. Och det gjorde att han hade tufft i skolan och han hamnade lite utanför och han hade haft svårt liksom, fysiskt ta sig fram. Men Gud har kallat honom, Gud har bidrat honom, Orry plockar upp honom tidigt. Och jag kommer ihåg hur han var med och han sprang och fixade och ordnade tidigt och vi investerade och vi undervisade och vi lyfte honom, vi bad för honom. Idag så leder han en församling på över 1500 medlemmar i den östra delen av landet och utifrån den församlingen så jag tror det är i alla fall 10 nya församlingar som har startats. Och det är bara en av de där första som fanns med helt i början när vi började. Fick bara höra om det här nu bara det här året faktiskt. Nu måste jag ta upp gitarren snart igen och sjunga. Det blir för mycket. Minst 100 och så har det växt vidare. Det är ju helt fantastiskt. Men man kan ju förstå att det är vits att starta en ny församling där det inte finns församlingar. Jag vågar inget säga, men har du koll på? Skulle du kunna gissa hur många församlingar Gå ut mission har fått vara med om att starta i sådana här länder där det är hinduer, muslimer, buddhister? Ja, men låt oss säga för 10 år sedan, för att vara lite på trygg mark. Hur många för 10 år sedan? Det är 22 år nu. Ja, det var över 2000. Det var över 2000 församlingar. Så då, och sen har ju många av de här församlingarna, det vet ju jag, för jag har ju haft pastorseminarier med dem, de har ju startat nya församlingar. Så är det. Det är ju inte alls orimligt att tänka 4000, men det har vi inte koll på. Nej, vi vågar inte säga det. Det vi vågar säga är att det är över 3000. Ja. Och då tror vi att vi tar i underkant. Men det kan ju kännas väldigt motiverat utifrån svensk kontext att ja, men vi startar nya församlingar där det inte finns. Och så känner vi att här hemma ska det väl inte behöva startas nya. Men det är ju faktiskt en av de prioriteringar som du undervisar, de som du kommer i kontakt med inom Gå ut mission, att det ska vi visst göra. Amen. Hur motiverar du det? Ja, men för mig personligen så var det ju så min tjänst startade på allvar. När jag insåg att ja, men det är ju for life, det är heltid. Jag har ett land. Och jag insåg...
för jag är uppvuxen i en kristen familj, men där jag växte upp, där var jag den enda kristna i min liksom, årskull. När vi flyttade vidare och kom till Småland och jag kom in i ett sammanhang där, hjälp, 60-70 ungdomar en fredagkväll. Jag visste inte att det fanns många kristna i min ålder i hela Sverige. Jag hade aldrig sett så många kristna i min ålder någon gång i mitt liv innan dess, 15 år gammal. Jag var helt fascinerad. Men det jag också såg och insåg där när Gud drabbade mitt hjärta, det var ju, det går att växa upp i Sverige idag. Det går att vara i min ålder och aldrig ha mött en kristen. Det går att växa upp i det här landet och aldrig ha kommit till en kyrka. Ens på de här liksom, ska man säga, traditionsburna högtiderna. Där man ska gå. Alltså det går att växa upp i det här landet och inte ens veta om att det finns ett sånt borde, måste, skulle. De har aldrig sett en kyrka. Det finns ingen där de bor. Eller i det bostadsområdet. För det ska vi också ha med oss. Sverige växer. Något så alldeles kolossalt. Och det finns stora bostadsområden i städer med mycket kyrkor. Där ändå du aldrig kommer i kontakt med kyrka eller kristna. Därför att det finns inte där du är. Och därför så behöver vi starta fler nya församlingar. Och det brinner Gå ut mission för. Oh ja. Låt oss då ta oss till ett sånt stadsområde som du just beskrev. Låt oss nu dra till Borås, till stadsdelen Hulta, där vi ska få prata med en livslevande församlingsplanterare, nämligen Anton Lindström. Hej på dig Anton, vad roligt att se dig. Jag vet inte om ni hör mig, jag hör ingenting. Hur kommer det sig? Ska vi se, nu hör jag dig. Hur kommer det sig att du brinner för det här med församlingsplantering? För du hörde Erika säga att du håller på med det här. Hur kom du först i kontakt med det här med församlingsplantering? Får vi se här om vi lyckas få kontakt. Anton finns alltså i Hulta i Borås. En stadsdel i Borås där hela världen möts, skulle man kunna säga. Det finns människor ifrån många olika nationaliteter i bakgrunder som kommer från länder där man aldrig har stött på kristna, där man aldrig har mött kyrka, mött församling. Anton, vi gör ett nytt försök. Hur kom det sig att du först kom i kontakt med det här och fick upp ögonen för församlingsplantering? Vi har en situation där vi kommer att behöva koppla ur Anton och koppla in honom igen. Jag tror vi kör en sång för att vinna lite tid, men ni såg honom. Han finns. Och han vill dela och berätta om hur det är i Hulta. Vi går in med ett musikinslag nu. Så efter det så ska ni få höra om församlingsplantering i Sverige. Underbart. Hosianna, det sjunger vi från både hjärta och själ. Nu är vi tillbaka här, till Vision Sverige. Och vi pratar om församlingsplantering. Vi har med oss en alldeles livslevande församlingsplanterare, Anton, ifrån Borås. Anton, kan du höra oss? Ja, nu så hör jag dig bra, Jonas. Underbart, hej. Gott att se dig. Detsamma. Du är ju en medarbetare som har funnits med i Gå ut mission i väldigt många år. Men hur kom det sig? För nu är ju detta någonting som du håller på med. Detta är ju ditt liv, att plantera församling och att nå ut till nya människor. Men när kom det här med församlingsplantering? Hur och när kom det in i ditt liv? Ja, det började egentligen när jag som barn inte alls var intresserad av mission eller sådär överhuvudtaget. Men jag hamnade på några missionsresor till Belarus och Ukraina. Och sen hände saker som gjorde att jag hade svårt att släppa det här med mission.
Och så hamnade jag på en bibelskola och startades den här kursen som vi har tillsammans med Team Uppdrag och Vadstena folkhögskola, Team Pionjär. Och jag hamnade på den kursen och var med och startade en församling i Söderköping. Och någonstans så såg jag att Gud använde mig i det. Och ja, det ena ledde till det andra, men kort därefter så fanns jag med i en församlingsplantering i Katrineholm. Och sen ledde Gud det så att jag fick starta en församling i Norrköping tillsammans med Rickard. Och ja, Gud har saker till rätta. Han skickade liksom pengar från Kina via Boston för att jag skulle kunna jobba med församlingsplantering i Norrköping. Och sen har jag blivit fast helt enkelt. Och egentligen var jag väl framförallt intresserad av utlandsmission och tänkte att det är bara det jag ska hålla på med. Men mitt i allt detta så var det som att Gud liksom vävde samman det här. Alltså mission, det är ju det vi håller på med. Vi gör ju mission utomlands för att det också ska bli nya församlingar. Så det här, jag fick något slags både och. Så ena veckan så var jag ute och predikade för flera tusen, bland annat ihop med Ory i Guinea. Och andra veckan så står jag hemma och predikar för en eller två personer. Och så såg mitt liv ut och jag hittade något slags både och. Att vi ska ju gå både till Jerusalem och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och sen har Gud lett det vidare så att jag har funnits med i några olika projekt. Och just nu så finns jag med i Borås då och har jobbat här sedan 2018 med att starta en församling i ett särskilt utsatt område. Ja, ungefär så. Det är ju många år som sagt. Så det var den korta varianten. Det här är ju oerhört inspirerande. Du har hållit på med det här i många år. Du har varit inblandad i många olika församlingsplanteringar. Du har ju sett det ske som ett resultat av arbetet utomlands också. Vi var ju inne på det lite tidigare här i studion. Men hur skulle du beskriva, vad är kärnan i varför vi behöver plantera nya församlingar? Alltså, det är ju mission vi håller på med. Alltså församlingsplantering är ju mission. Och bara att vi liksom, ja, när vi pratar församlingsplantering så kanske vi ofta pratar om Sverige och så. Men det är ju det vi sysslar med utomlands också. Så det är väl liksom nummer ett skulle jag säga. Sen tänker jag så här då att varje församling har en livscykel. Precis som vi människor, vi föds och så växer vi och så lever vi och så förökar vi oss och så dör vi. Och att det är precis så det funkar med församlingar också, att de föds, de växer, de lever, de förökar sig och dör. Och att det var aldrig liksom tanken att vi skulle starta en församling som blev hur stor som helst. Det var liksom inte det Gud sa till Adam och Eva, att ät riktigt tjocka och feta och får tjocka magar, utan så föröka er. Och det är det jag tror att är tanken med församlingsplantering, att vi ska inte framförallt starta stora församlingar, utan vi ska starta församlingar som ger nytt liv. Alltså, Paulus församlingar som han startade, de finns ju inte kvar idag liksom. Men det innebär inte att han var en misslyckad församlingsplanterare, för att poängen var att han startade församlingar som gav upphov till nytt liv. Och en församling, jag tänker att det är liksom, det är nya, alltså en ny startad församling, det är ett nytt rotfäste för Guds rike att kunna sprida sig vidare. Så ser jag väldigt mycket på församlingsplantering, och jag tänker att det är något av ja, kanske det viktigaste vi kan hålla på med. Wow, när sanningens pelare och grundval liksom reses upp på fler platser. Då får Guds rike en rotfäste. Det var vackert. Du planterar församling nu tillsammans med flera andra av Guds missions medarbetare, och det finns liksom det finns en planta på en specifik plats. Du är i Hulta i Borås. Kan inte du beskriva området där ni gör mission i Sverige? Absolut. Hulta ligger i sydöstra Borås, och innan vi startade det här projektet så gjorde vi en liten undersökning och så,
Och så såg vi då att sydöstra Borås där är liksom en fläck med rätt så många människor som inte har någon frikyrka och som har någon svensk kyrka och någon syrisk ortodox kyrka så va, i stora hela. Men annars så finns det inga andra kyrkor på ganska många tusen människor. Så vi upplever att Gud ledde oss till att starta församling där. Och vi är på Hulta som området heter, som är ett av Sveriges särskilt utsatta områden. Så vi möter mycket, eller det förekommer mycket ungdomskriminalitet kanske framför allt. Och det var, som jag förstått det, så var det andra riktigt så här organiserade kriminella gäng som blev nedlagda. Och då blev det ett vakuum där ungdomskriminaliteten liksom kunde fylla en lucka då, va? Och när vi startade på området så mötte vi folk som sa att polisen har försökt att få ordning på det här området, kommunen har försökt att få ordning på det här området, men de har misslyckats, men ni som kyrka, ni kan verkligen komma in och förändra det här området. Så där är vi och jobbar. Det är ett ganska mångfacetterat område. Det är många kulturer, det är många människor från andra länder, men också väldigt många från Sverige. Vi möter i vår församling ganska mycket rysktalande folk, vilket vi tycker är väldigt roligt. Och här finns vi och verkar på området och samverkar ganska mycket med Borås stad. Så vi har ett gott samarbete med dem och försöker nå människor med dem. Goda, fantastiska nyheterna om Jesus. Underbart. Det var fint att få sitta här och lyssna till dig, Anton. Vi ska tacka dig och hoppas att du har det bra vidare i Knalleland. Jag besökte er faktiskt i söndags och det var riktigt inspirerande. Vi ska gå vidare i vårt program, Jonas. Så nu tänker jag, du måste tänka på vätskebalansen, så jag korkar upp lite här nu. För nu ska vi till det varmaste området i nästan hela den subindiska kontinenten. Det finns inte ett träd. Det är helt, helt utbränt. En gång i tiden hette det Indusdalen och där fanns träd och floden och allting. Men allt har avverkats och nu är bara människor som bor där som har förvisats dit. Och folkgrupper som är hinduiska. Och du har kommit i kontakt med dem. Vad heter detta folkslag? Ja, ett av folken heter ju Marwari. Det är ett folk som finns i Indien, men som du sa också har hamnat i Pakistan. Och där har de utvecklat en egen dialekt och delats upp i mindre subgrupper som alla har sitt språk och lite kulturell särart även om de hänger ihop. Och under pandemiåren så talade ju Gud, han talar ju hela tiden. Men vi var ju lite parkerade. Vi kunde inte resa ut och vara där vi så gärna ville vara. Men Guds hjärta för de onåda folken och för människor överallt är ju hela tiden bankar och slår. Och Gud, han har alltid vägar. Så Gud talade till oss om att faktiskt bygga en enklare studiomiljö i tro. Och det gjorde vi utan att veta helt vad vi skulle ha den till. Och så ringer telefonen från vår huvudkontakt i Pakistan som faktiskt också var den första som tolkade mig. På mitt första möte gjorde han sin första tolkning av en predikan. Och idag så driver han och hans fru en missionsorganisation och de jobbar med tv. Och så ringer han och säger, Jonas, ska inte vi göra en digital kampanj? Ska vi inte testa? Och då säger jag, ja, det borde vi göra. Vi har faktiskt möjlighet att göra det nu. Men kan vi inte försöka skruva det och hitta några som faktiskt aldrig har fått chansen, även om vi inte kan åka dit? Det är precis det Gud har talat till mig om. Och så leds vi till den här folkgruppen. Vi pratar om människor som, jag sa ju det tidigare, i Pakistan är det ju så, många lever fattigt. Många lever som nästan helt tillbaka på Jesu tid, rent utvecklingsmässigt. Det här folket, de gör det definitivt. Många av dem är livegna, de jobbar för mat och husrum.
Och de har aldrig sett, de har aldrig sett en mobiltelefon, de har aldrig sett en tv-skärm, de har aldrig sett någonting med skärm. Många av byarna har inte fast elektricitet, utan det kan vara något hus i någon av byarna. Och där har vi kunnat komma in genom Guds nåd. Och med lokala krafter, med inhyrda tv-team. Det har ju varit muslimska tv-team och tekniker som de har fått vara med och hjälpa oss att från Sverige predika evangelium med 3-4 backup-generatorer. Så plötsligt har de ström i byn och en stor, stor skärm. Och så under sån här tälttak så har vi kunnat ha kampanj, presenterat Jesus. Och det är klart att om du aldrig har sett en sån här skärm, du har aldrig liksom varit med att liknande, de tror ju att vi är där. De har inte helt liksom när de kommer in listat ut varför vi inte kan komma ner från scen. När vi ju står där uppe. Och så kliver ju Jesus in i deras liv. Trots att de inte ser honom och trots att skärmen stängdes av, så upplever de, det händer saker i mitt liv. De blir drabbade av Guds kärlek. Det är otroligt spännande. Vi ska faktiskt få en kort liten inblick i hur det här går till. Och det jag måste säga till er tittare, det kommer ju se ut som en vanlig kampanj. Men var medveten om att ingen av oss är på plats. Vi står under brinnande pandemi i 2020 och 2021 och talar via satelliter och mobiltelefoner. Men kontakten var omedelbar. Jag var själv i lite undersam, kommer jag tycka att det här är på riktigt. Men när jag frågade frågor till folket och de lyfter händerna, de skrattar, de svarar. Och när jag ber för dem och de ställer sig upp, då kände jag att det här är ju, det är nästan precis som att vara där. Ja. Så nu kommer det ett litet filmklipp här, för vi har nämligen tänkt att vädja till er som tittar att ta Marwari-folket lite extra till era hjärtan efter den här kvällen. Här får du se dem, livslevande, bara några månader eller ett år sedan kanske. Change your life for the better. Today you have come to learn about the name that opens heaven. Hallelujah! Nu börjar du. Marwari-folket. Vi pratar om den södra delen av det här folket. Vi har inte en exakt statistik, men någonstans 110 000–150 000 människor. När vi kom i kontakt med dem så fanns det någon kyrka, det fanns ett tiotal troende som vi kunde identifiera. Nu har vi genom Guds nåd snart förkunnat för, vi har fått se över 8 000 personer respondera personligt till frälsning förkunnad i Kristus Jesus. Det här är enkla människor, det här är människor som aldrig har kunnat och faktiskt inte får gå i skola. De har inte möjlighet att läsa, att höra Guds stämma när vi läser Guds ord. Det här insåg vi ganska tidigt och vi kände nöd. Vi vet ju att när vi får ta de första stapplande stegen som troende, när vi har liksom, när vi är nyförlösta barn, då behöver vi få tag på näring, vi behöver få koppla med och vi behöver få växa i tro. Därför så har vi startat nya församlingar, vi har gått in med nationella medarbetare som vi har kunnat friställa och som har lärt sig eller som redan kunde språket och som har börjat göra hembesök och starta nya församlingar. Men det är mycket människor och vi behöver ge dem Guds ord. De kan inte läsa och skriva. Därför har vi tagit fram en audiobibel. Hela bibeln är inte översatt, men allt som finns av skriften på deras språk, den finns inspelad på deras språk, på deras dialekt.
Vi vill ge varje familj som gensvarar till Jesus en möjlighet att få växa i sin tro. Att få gå djupare i Guds ord och höra Jesus stämma. Därför så har vi delat ut till varje familj som gensvarar på de här kampanjerna en audiobibel med både skriften och kristna sånger. Och det är så fascinerande att höra vittnesbörden om hur människor har blivit befästa i sin tro. Hur människor som kom på mötena såg andra människor ge sitt liv till Jesus efter att de hade fått höra. För de här audiobiblarna, de går hela tiden. Det är det dyrbaraste de har, det enda elektriska de har ägt i hela sitt liv. Och så har de solpanel så de kan ladda de här och de tar dem med sig i plastpåsar, går ut på fälten och arbetar. Och lyssnar på de här texterna där Jesus talar och de blir gripna. Människor har blivit helade i sina hem därför att de helt plötsligt har fått tro för att det där jag hörde om, som de sa på skärmen, det där jag såg att andra vittnade om i kampanjen. De vet ju inte att det heter kampanj, men det där mötet de var på, det får de plötsligt tro för det kan hända mig. För Jesus, han säger att han vill vara här. Det är otroligt fascinerande. Så har församlingsgemenskaperna startats och byggts upp. Och idag så har vi faktiskt fått se 34 nya husförsamlingar startats. Under den perioden vi inte kunde resa ut någonting. 7 stycken pastorer har vi igång som hela tiden reser runt. Och coachar och tränar och döper. Och vi får bilder och rapporter i stort sett varje månad. Nya familjer som också slutits till församlingsgemenskap. Det här kostar en hel del pengar. Om du vill vara med, om du vill göra det möjligt att ytterligare en familj, eller kanske flera stycken, kan få tag på Guds ord, kan få en audiobibel. Kanske så ska du fundera över, kanske i jul så blir detta den finaste julklappen du kommer att ge bort. För 250 kronor så kan vi ge en familj Guds ord. Var med gärna och ge en gåva genom att gå in på Gå ut missions hemsida www.gautmission.org. Där kan du klicka dig vidare och hitta mer information, mer vittnesbörd och också hur du kan vara med och ge Guds ord till Marwari-folket. Fantastiskt, fantastiskt. Och om man inte riktigt minns hemsidadressen så går det ju faktiskt också att bara skriva i sökfältet Gå ut mission och då kommer du direkt till vår sida. Och där är det några stora fyrkanter och en fyrkant heter Var med. Men du kommer också kunna hitta material och information om just det här Marwari-folket. Och ta dem till ditt hjärta. Det är ingen som bryr sig om de här myndigheterna. Låt dem leva. Jag har aldrig sett så fattiga tillstånd. Jag har varit i 50 länder. Jag har aldrig sett så fattiga tillstånd som vi ser när vi får upp bilder ifrån. Alltså, det är hus utan fönster och dörrar och öppet tak ibland. Det är bara väggar och där inne sitter det unga kvinnor med massa barn i famnen. Och de är så tunna och utmärglade så kindkotorna sticker ut ur ansiktet på dem. Men de har den här ljudbibeln i handen som Jonas genom avtal med olika organisationer har fått dem till del. Det är så fantastiskt att det första de får när det gäller teknik, det är evangelium. Men den här julen, tänk vilken jul det skulle bli. De är ju inte en oändlig mängd människor liksom. Det är ju liksom inte sådana hiskliga proportioner. Det är ju en begränsad del människor. Tänk om vi kan nå allihop. Vilken insats ifrån svensk mission, från svensk kristenhet. Att vi tog Marwari. Amen. Det är vår längtan och vår önskan. Det är otroligt spännande. Snart så har vi predikat, vad vi kan veta i alla fall, för över 10% utav den totala befolkningen. Det är möjligt att verkligen få genomgripande förvandling här. Underbart. Vi ska ge dig lite tid att leta upp vår hemsida. Och du ska få möjligheten att få men göra dig bekant med vår hemsida som sagt. Men vi kör en sång här nu. Och efter den så återkommer vi med nya spännande inslag.
Vi hoppar ifrån en världsdel till en annan. Nu har vi lyckats få kontakt och koppling med Västafrika och Guinea. Och vår medarbetare Orisso, som leder den delen utav vårt arbete. Brother, it's so great to see you. Amen. I'm happy to see you again, Jonas. How are you? Yeah, amen. Jag är glad för att se er. Hur mår ni? We're very good. It's so fantastic. Now we are working together again, 2022, but we started working already 2008. So we've been going for many years. What can you say? What have you seen of fruit in Guinea as a result of teaming up with a bunch of wild Swedes? Well, it is. I'm so happy again, and I want to say hello to everyone and shalom to everyone. And this is wonderful. And what I have been seeing that since I started working with God Mission, since now maybe 14 years ago now, I think. I tell you, I cannot explain everything, but I am a happy man. Och du säger nu här att han är en väldigt glad man och att mycket har hänt och han vill dela vittnesbörd för vad som har skett under alla dessa år. Amen. So you see, in my country, like we have been do a lot of campaign and all over now people get saved. But I tell you, churches is multiplying now. Everywhere when I go to the towns, and they always told me the result of the work that we have been doing in Guinea, and I'm sometimes when I come so happy, I stop my car and I come down. I started yelling hallelujah, and it's all over. I tell you, I'm very happy for this. Really, really. It's not. Han berättar hur det har genomförts många kampanjer på många ställen. Och ständigt när han kommer till nya platser så fylls hans hjärta av glädje så att han fylls och han får tårar i ögonen. För så mycket av det vi gjort har resulterat i att Guds rike har kunnat etablera sig. And I tell you sometimes when even we give some we have been sharing a lot of Bible into the villages and now is they are calling me all over. Sometimes I don't know sometimes the whole week I'm going to the villages to answer questions, to sit down with them and talk with them, and this is wonderful. I'm so happy, really. God is doing His work. I tell you, you cannot explain it. Människor ringer, människor kontaktar Orri hela tiden, och han besöker nya byar ständigt, och Herren verkar med på så många olika sätt. When we started working together, we had to go through military checkpoints. The country was closed off. The military, they were often pointing their guns towards us, even tanks. They put their cannon towers against us. But throughout these years, we have seen how even the police, the military, everyone has been eager to serve the gospel work. Can you please tell us some stories, some testimony of how God has just turned impossible situations? Yeah, you know, sometimes, before it was so hard with the military, with everything, and sometimes some of you guys has been suffered today from the hotel to the airport, a lot of shooting and a lot of this, and it's so true. But you see, but now God has opened a door for us, and we are very happy because of this regime that is up now. It is very open to us, and we are persevering, and by God's grace, and by your prayers, and now the gospel is open. I tell you, it's open all over. We preach the gospel. We are on race. We are moving. So true. Och Ri berättar att Gud öppnar dörrar hela tiden hos myndigheter och auktoriserade människor som gör det möjligt. Och han säger också att det är ju också på grund av era förböner som detta blir möjligt. Och det sker just nu. Vi har just nu en ännu mera öppen tid.
I've been sharing here earlier that we have seen a lot of imams, Muslim priests, that have given their lives to Jesus and that you have continual contact. Please, could you just share some personal testimony from some of those that you are mentoring and leading to Christ and discipling? You know, there's a lot of them, but I don't know where in whom that I will start. But anyway, I will pick one. And there are many, I tell you, God is bringing them. And one day, we do a campaign at Sangareji. This imam was very sick and totally sick, completely sick. He went to Germany, he went to Europe, and he has been spending a lot of money. But he could not come out of it. But when then told them to the moxies not to come to the campaign, no one should go to the campaign. If you go there, you are cursed. There will no blessing for you from Allah and all this. But this guy, he was very, very, I think he was disobedient. Praise God for some people like him. And he came, but he came, he started. But the thing is, he was very, his feet was swell and his face was swell. And even his, I tell you, private part was completely off and something like that. He was really off, I tell you. But while we pray for him up on the stage, when we pray, and this imam was totally healed that day, but he went home. 5 o'clock in the morning, he wake up, then he find out really this thing was waking up and everything was normal in his body. And I tell you, his feet was completely settled. And he called his wife, he said, "I am healed. The Christian, they have been praying for me. He's the one that came for this next day." While I was calling people to come and testify, he ran away. He come and picked the microphone. He said, "Everybody know me in Sangareji. You know me, and you know how I was suffering. I went to Germany. I went this. I went over there. But I am very happy. They have been telling us not to come here. But I tell you, I am not ashamed of what Jesus Christ has done for me. And this guy today, imam." Av många andra också har blivit botad. Han sökte läkarvård till och med i Tyskland och var på olika ställen i Europa men inget hjälpte. Och sen var han med på en kampanj och var fullt ut hängiven muslimsk präst. Men i den här kampanjen så kommer han upp på scenen och berättar: "Nu har Jesus helat mig." Och han sprang runt och talade om det i flera dagar, att detta under hade skett. Yeah, please continue. Yeah, brother. But today now, yeah, he and his all his family with his all his children, they are Christian today. Hela hans familj och alla hans släktingar har nu tagit emot Jesus och är kristna idag. Wow. Yeah, that and we amazing. Have some people that, yeah, wonderful, wonderful, it's so amazing. And we have another people, we have another imams that again get saved into the forest region. And I think three of them, they have been calling me and we are sharing, and God is really using them mightily. And I tell you, they have been persecuted, but they say they don't care. And they are standing for the truth, and God is protecting them, and they are growing up. They are going to some churches there, and the pastors are taking care of them. Really, God is doing, I tell you, you cannot explain all. Unless you come, you see with your eyes. Ari berättar att det är svårt att förklara allting, men hur många imamer går vidare in djupt in i djungeln och besöker andra imamer, och de har underbara stunder och Herren verkar och berör. Men han har svårt att liksom ge långa berättelser kring detta. Men det är en rörelse bland muslimska präster. Wow, this is so encouraging. You know, we've been working together for many years, and we've received mutual encouragement when we're working together. I remember when we were in one prison, and we got to minister inside one of the cells, and we met believers in Christ who really lived cell church in this locked up in this prison for life. And I was so touched and I was so encouraged because they were praying for revival in Sweden. They were praying for our nation. Right now you are live on one of the Christian television channels, and I would like to give you the opportunity to give a greeting to believers here in Sweden.
What would you like to say to those who are watching tonight? Amen. I'm so happy to really to this. This is amazing. I don't know how to talk, but I praise God for your life. And I'm so encouraged. We are one body, and we are fighting the good fight. We have the same objective and the same vision that to empty hell and to populate heaven. And I just want to encourage you that you guys, God, what I understand about God, God does not keep his children for himself. God always gives his children to others. And we are called really to go for others. God always sends his beloved to others, you know, and as he sent Jesus Christ for us, and through Jesus today, we are the child of God, we are children of God. And the same way God is telling us to go. All, I tell you this, God never keeps his children, but he always sends them. And you have been, you prepare for that. And you don't have to sit down there, and you have to understand that God is giving you to your nation. God is giving you to the internal world so that you may carry life. This is very important to understand. Yes. Jag är så glad för er. Jag är så lycklig över att jag har kopplats ihop er. Det är en stark uppmuntran att få vara med människor i Sverige som har samma vision och arbeta på samma sätt. Men jag vill hälsa Sveriges kristenhet. Gud är vår far och han sänder oss och han säger att vi måste gå. Han säger hela tiden att vi måste fortsätta gå. Och det är det jag vill hälsa svensk kristenhet. Ni måste fortsätta gå och förstå att ni är speciellt kallade att vara med och gå ut även till sådana platser som vi befinner oss i. Wow. And one thing again, yeah, and one thing again, you have to have your genealogy. You know, when you study the book of Luke or you study the book of Matthew, then you see this genealogy, Abraham and all this genealogy. But don't ever stop there. You have to understand that with Christ Jesus, it's possible to have a genealogy. And you have to have your own genealogy. You have to have children. Train them for those to train others. And that your link, your genealogy will be continued. This is very important. Han berättar hur vi i första kapitlet av Matteus evangeliet kan ta del av släktlistorna från Adam och Abraham upp till Jesus. Men svensk kristenhet måste också ha sin egen släktlista där vi för evangeliet vidare till nya andliga ledare och som liksom går vidare med budskapet. Det är väldigt viktigt att vi också har en släktlista. Wow. That was an amazing greeting from Guinea, West Africa. Thank you so much, Ori. Thank you for sharing your heart and encouraging us to proceed with the gospel work. May God continue to bless you in all your hard work in Guinea. We're looking forward to see you soon again. Bye. Thank you. I'm so happy. Yeah. Mm. Merci. Hallelujah. Detta var fantastiskt att vi faktiskt hamnade i Västafrika ändå den här kvällen. Det glädjer vi oss över. Vi ska nu bara liksom få ta in de här intrycken. Jag vet att inte allting gick att tolka exakt. Vi har lite tekniska utmaningar. Men vi har sett ansiktet och vi har fått den här hälsningen om hur viktigt det är att Sverige fortsätter att gå ut med Helium. Smält de här intrycken nu under den här sången som följer. Varsågoda. Kom nära oss, du är allt vi behöver. Jesus sa, men ni ska få kraft, den helige ande kommer över er till att vara mina vittnen till jordens yttersta gräns. Jag känner att det finns en koppling mellan att få kraft och vara vittne vid jordens yttersta gräns. Jag skulle aldrig orka stå och sjunga den här sången för länge om jag inte samtidigt fick springa ut med evangeliet. Det är så roligt att flera av er skriver på Facebookflödet för att ni sitter vid mobilen eller paddan eller i din dator. Jätteroligt. Och vill ni liksom ställa frågor så ska vi försöka hinna med också och fånga upp det. Tiden springer iväg när man har roligt. Och vi ska ge oss in i en helt annan världsdel. En av våra medarbetare sitter nu redo och kommer med oss in i bild här, Jonas. Du ska få
möjligheten att föra samtalet vidare med Daniel Bäckrud nere i Göteborg. Yes. Daniel, Norrköping Calling. Hur har ni det i Göteborg? Fantastiskt bra. Hur har ni själva? Du är ju en av våra förkunnare. Du är missionär. Du har fått se Jesus göra fantastiska saker, både i Sverige men också och mycket där ute bland de onådda folken. Hur blev du sån som får vara med om sånt här? Hur blev du missionär, Daniel? Ja, det är en 20 lång år historia, höll jag på att säga, från det att jag föddes in i en missionärsfamilj och blev exponerad för både kristen tro, Guds ord och missionslivet väldigt tidigt. Och det finns flera viktiga händelser kring längs den resan som har präglat mig väldigt mycket. Men generellt sett så kan man säga att det är någonting som har växt fram, framförallt utifrån evighetsperspektivet, där vissa bibelord blev väldigt levande för mig väldigt tidigt i mitt liv. Bland annat Johannes 3:16 som säger att så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och jag insåg ganska tidigt i mitt liv att det enda som vi kan ta med oss in i himlen, det är ju faktiskt människor. Det finns ingenting annat som vi kan ta med oss till andra sidan det här livets slut än andra själar. Och det har blivit viktigt för mig att få med mig så många som möjligt. Wow. Du har ju fått se många människor komma till tro. Du har fått se platser förvandlas och skakas av Guds kraft. Och du har hållit på, du är ung, du började tidigt, men du har hållit på i flera år nu. Du kom i kontakt med Gå ut mission och du har varit verksam i ett antal år nu som en av organisationens förkunnare. Hur skulle du beskriva, hur upplever du att Gå ut mission som organisation har styrkt och gjort det möjligt för dig att verka i din kallelse som missionär? Ja, för det första så blev jag ju uppplockad, eller hur man ska uttrycka det, när jag kom ur bibelskolan och var ny och grön och hade mycket längtan och brand i mitt hjärta och fick en träning och undervisning, men också en given plattform att få följa med både i Sverige och även utomlands, där olika förkunnare som då fanns i Gå ut mission som tog med mig ut och så att det har varit ju på något sätt en viktig del i starten. Och sen resan därifrån att få finnas med i en organisation som jobbar med precis just det som jag brinner för, så vart det väldigt naturligt att jobba tillsammans. Och det blir väldigt jobbigt att springa ett lopp själv, så att säga. Så att det är otroligt roligt att finnas med i en organisation med ett helt gäng med människor som brinner för samma sak, och den energi som man får av varandra i det, och det böneliv som man får tillsammans när man ber med samma hjärta för samma sak, det är någonting som betyder väldigt stort och mycket för mig. Underbart. Du finns ju med i en organisation som allt sedan liksom första klivet, allt sedan liksom det första som började heta Gå ut mission, har brutit in i nya områden. Det har varit nya folkgrupper, nya länder. Och det har inte sällan varit ganska så dramatiska saker som sker. Och så plötsligt från ingenting så är det någonting som är igång. Du har ju varit med om sånt också. Och hur kan det gå till när helt plötsligt man som missionär kommer in i ett nytt område eller går in i ett nytt arbete? Börjar något pionjärt? Ja, för det första så är du inne på någonting i början där om att Gud talar, som jag tror är väldigt viktigt. Och på något sätt så tror jag att det ofta är där som det börjar. Antingen att han talar genom sitt ord eller att han ger specifika tilltal till en människa om en specifik plats. Och
Det var jag med om för drygt ett år sedan, där jag satt i ett Zoom-möte mitt i pandemin och helt oförberedd på att något sånt skulle hända just då. Jag satt på min dotters lekrum med datorn på en strykbräda i brist på något annat skrivbord. Men så är det en kvinna som talar ut ett tungotal i den här konferensen som jag var med på, som föder en vision på ett väldigt dramatiskt sätt. Och där jag får en väldigt specifik plats som jag aldrig tidigare har besökt och som jag inte visste fanns. En ö i Indonesien som heter Bangka. Dit reste jag sen också i detta året, har varit där 2 gånger nu. Och det är fantastiskt att få vara med där Gud får föda fram saker genom oss och till flera personer samtidigt, där personer på plats på den här ön har, utan att veta om det, väntat på att jag ska komma dit och bett om att jag ska komma utan att de visste att det var precis mig de bad om. Och så har det fått föda fram saker som gör att nu så ska vi börja arbeta där. Från och med januari så ska vi göra den första kampanjen tillsammans, vilket är oerhört inspirerande och spännande för framtiden. Ja, det ser vi verkligen fram emot. Gud, han lägger sitt pussel med många bitar samtidigt och förbereder gärningar för oss att vandra in i. Tusen tack Daniel för att du har varit med och delat och inspirerat och kanske utmanat oss allihopa som sitter här och lyssnar och tar del. Att vara öppna för Guds tilltal. Plötsligt så bara öppnas det nya dörrar, nya möjligheter. Du som längtar, du som har en önskan att kliva ut som missionär. Öppna dina andliga öron och dina andliga ögon och be och förvänta dig. Gud vill tala och sända dig ut. Tack så jättemycket Daniel. Underbart att höra. Tack. Yes, där fick vi en hälsning från en av de yngre. Han är inte ung längre. Han är ju pappa och allt möjligt. Men åren går. Åren går. Men det var fantastiskt att se uppdateringar nu när han nyligen här för bara någon månad sedan stod där nere på Bangka. Man liksom känner. Jag åkte ju till Albanien som 18-åring, så jag var ju ung jag också. Men man känner igen det där, alltså hur Gud kan bara liksom använda unga människors driv och engagemang och bryta fram med sitt evangelium. Så sitter du där hemma och lyssnar på det här och har ett barnbarn som är 20-25. Be dem ta kontakt med Gå ut mission. Be dem kolla in vår hemsida, kolla in vår folkhögskoleutbildning, kolla in vårt arbete för unga missionärer som vi kallar det för. För vi började där själva, som vi nu har redogjort för i det här programmet. Och vi vill verkligen, vi tror verkligen att vi kan se en framtid i att träna unga människor i världsmission, så att vi också får tackla utmaningen här på hemmaplan. Du Jonas ömmar för Sverige också. Och du känner för Sverige och det har du alltid gjort, och det gör vi bägge två. Vi reser runt i församlingar. Jag bad till frälsning med 2 stycken äldre människor i lördags. Jag är så tacksam för det. Men ibland bär du också på en nöd för hur det ska gå och vart vårt folk tar vägen. Och att vi kan ibland som kristenhet vara lite vilsna. Du är aktiv i något som heter SEMA. Och det är ju egentligen till för mission, och det har med Svenska Evangeliska Alliansen att göra. Men det här är frågor som är viktiga för dig. Vad spontant här nu, vad tänker du omkring Sverige och kristenheten idag? Det är många parallella rörelser som sker. Det undgår ju ingen. Det slår vi på radio, tv, tidningar, så möts vi av saker som gör att det gör ont. Det gör ont i själen. Det sker saker i gamla väckelsesamfund, i församlingar, som också gör att det gör ont i själen. Man känner inte riktigt igen sig. Kartan ritas om och det är mycket märklig tid som vi lever i. Och samtidigt så sker det saker under ytan som jag tycker är väldigt, väldigt hoppfulla.
det finns en sann andens enhet som manifesterar sig på område efter område. Där över samfundsgränser, över liksom de här tidigare ganska rigida staketen, så har det rämnat och olika andens väckelseströmmar, de flyter ihop och jag tycker mig ana en stark andens underström och kraft som liksom bryter igenom på olika platser. Missionsorganisationer hittar varandra som jobbar med redskap som ser väldigt olika ut och vi kommer från lite olika håll. Men där brödrakärlek finns och manifesteras och fler kopplar sig på och gör saker tillsammans. Inte organiserat alltid utan, ja, inte från mänskligt håll i vart fall, utan från himmelen. Och därför så är jag hoppfull. Någonstans går det igenom hela historien. När det är som allra mörkast, det är då det tycks, det blir ju mest effektfullt om man tänder ljus när det är riktigt mörkt. Mm. Och det vill jag skicka in också som en uppmuntran till dig som tittar och som våndas och som där det kliar ibland i fingrarna och får skriva av sig på nätet om hur hemskt och fruktansvärt det är. Så får vi gärna känna, men jag skulle vilja uppmuntra dig, ta det uppåt, ta det till Herren, böj dina knän. Knäpp dina händer och så får vi ropa tillsammans och utbe oss om det som han har lovat oss och det som han har sagt. Det är det som allra mörkast hos det folk som sitter i mörker. De ska få se ett stort ljus. Och jag tycker att på något sätt så positionerar vi oss som land för just det. Det är mycket som är mörkt. Där vill Jesus lysa tydligt. Halleluja. En kär vän. En god vän, en riktig bamsebjörn med italienskt blod och skånskt blod. Han hade det riktigt mörkt. Du vet vem jag syftar till, en av våra tidiga medarbetare. Nu ska vi ta oss till Bottnaryd utanför väster om Jönköping, i djupa skogarna där. Men det blir på härlig skånska när Andreas Kuka kommer in i programmet. Hallå, hallå! Underbart att se dig, Andreas. Du pratar ju svenska med en tydlig brytning. Och vi är så tacksamma att du inte har behövt söka visum för att vara med oss andra. Det gör du ju ofta. Nej. Annars. Du reser ju otroligt mycket och har varit på många platser och predikat evangelium. Rickard nämnde här att du har funnits med länge. Hur kom du in i Gå ut mission? När hände det? Kära tid. Ja, 2005 så åkte jag på missionskonferens till Belfast i Nordirland. Och där så fick jag kontakt med Gå ut mission. Jag hade precis startat upp en organisation som heter Harvest Passion. Som inte blev så mycket av. Jag visste inte några andra missionsorganisationer. Kunde inte så mycket. Jag hade gått bibelskola och hade hört om en. Och där ville jag inte vara. Och sen så tänkte jag att men jag får starta något eget, för jag visste inget annat. Och då, sen så fick jag kontakt med den här konferensen och där träffade jag Jonas och Rickard. Och sen så några år senare, 2007, så kom jag med i Gå ut mission. Du kom i kontakt med Gå ut mission. Vad... Du har ju sett och varit med och byggt och du har ju sett hur den har utvecklats. Hur skulle du beskriva det du har sett under de här åren som har gått? Du har ju själv varit ute mycket och du har haft människor med dig. Kan inte du beskriva? Vad är det du ser? Ja. Vad är det du liksom bär av den utvecklingen? Du har hållit på nu 22 år. Nej, men jag skulle säga att det rör på sig. Det är en rörelse som vi ser växa fram. Jag gick med i en organisation och idag så är jag med i en rörelse. Jag tittade för att stod det i mina papper att jag skulle prata om organisationens utveckling. Och då tittade jag på mina gamla nyhetsbrev, jag samlat dem här på kontoret i kyrkan. Och då tittade jag på när jag kom med på vår första evangelistträff, då var vi 7 evangelister. Och av de som är kvar så heter de Andreas, Rickard och Jonas. De andra har gått vidare till att engagera sig mer i sin hemförsamling. Någon har åkt ut som missionär till Turkiet. En annan har varit missionär i södra Tyskland och i Belgien. Och nu leder församling i Norge. Men
Nu så ser jag ju också att utifrån de sju då så är vi några stycken kvar, men många har kommit till. Vi är ju ofta en över 30 på våra liksom de närmare träffarna, och sen så har vi många andra som kommit med liksom, som är liksom ännu i större ringarna kring organisationen. Så vi ser ju växande. Vi ser också att antalet kampanjer som vi gör, alltså satsningar vi gör, har ju ökat också. Vi kanske hade åtta satsningar på ett år, och helt plötsligt, och nu så vet jag kan inte räkna de satsningar som görs nu. För jag... Så du... Det var liksom, jag vet inte, fyra, fem, sex länder man besökte. Och man bara undrar vad som händer. Men det är ju bara att tacka Gud för att människor får en kallelsemedvetenhet. Man blir utrustad och utskickad. Så det är jag väldigt tacksam för. Bland annat våra unga missionärer som vi skickat ut nu då i snart 30 timmar, antar jag det är. Till Bulgarien, Nordmakedonien, Albanien och så vidare. Tonåringar från 13, eller ja, 13 är den yngsta, men 15 är åldersgränsen egentligen då. Så att det, ja. Så du ser tillväxt och du ser en massa människor som kommer i funktion och blir förlösta i tjänst, så som du själv en gång blev. Vi har ju närmare ett 80-tal i medarbetarnätverket och Ja. människor åker ut hela tiden. Och det här är ju du en del av. Du reser ut och tränar människor, och ett av de länder där du har tagit med mycket team och du har fått se människor komma i funktion där ute, men du har också fått vara med och resa upp människor i en rörelse som vi samarbetar med, är ju Bangladesh. Och det har ju blivit så att det här landet har landat väldigt i ditt hjärta, och därför så ansvarar du idag lite alldeles särskilt för det arbetet. Hur kommer det sig? Nej, men det var ju första resan jag gjorde med Guds mission. Det var till Indien, i norra Indien, men var ganska nära Bangladesh. Och sen så åkte jag och hade två kampanjer i och när jag landade i det landet och när jag lärde känna de ledarna som fanns där, så blev det som en familj för mig. Han som leder arbetet och leder rörelsen som vi jobbar med, en pingströrelse med idag 468 församlingar, vi är familj. Min dotter är död, liksom fått mellannamn från hans frus namn och sådär. Jag brukar säga att jag känner mig som en halvitalienare och halvbengal. Liksom en person som äter spaghetti med händerna. Men det är någonting med folket, det är något med landet. Så fort jag kommer ner där känner jag mig hemma. Det är som mitt andra hem. Och jag är väldigt glad att fått besöka landet faktiskt redan i år. Nu efter pandemin. Jag var nere i april och bara satt ner med våra vänner och pratade i 4-5 dagar, och det var hur bra som helst. Du nämner om den här samfundsledaren. Vi arbetar ju tillsammans med Svensk Pingströrelses systersamfund i Bangladesh, Free Christian Churches of Bangladesh, FCCB. Och du nämnde hur många församlingar de har idag. När vi började arbeta, hur många församlingar hade de då ungefär? Jag vet inte, jag vill inte säga fel nu. Men alltså, det har startats många hundra församlingar, både i den rörelsen, och en del församlingar har blivit till genom att andra rörelser helt plötsligt bara, ja men här fanns en massa nykristna, och de, ja då, ja vi startar en kyrka. Men sen så kan det komma folk från andra byar som är lite för långt bort, och då startar man en kyrka där också. Så att det är många hundra församlingar startats. Man hade som vision att vara 500 församlingar till 2020. Pandemin och lite annat stannade upp det arbetet, men man är på god väg, och jag tror att vi kommer att få se det inom de närmaste åren, att vi är över 500 församlingar, det tror jag. Du nämner en väldigt tydlig vision, och så har det ju varit när Go Ut Mission, när vi har gått in i samarbeten. Vi vill ju verka där det finns vision för och strategi för församlingsplantering. Och genom Guds nåd så har vi ju, vi nådde nästan fram sa du. 2020 hade man Precis. önskat vara 500, och nu var de, vad sa du, 480? 468. 468. Snart så är vi där.
Vill du skicka med någonting till televisionstittare? Någonting som vi ska be alldeles särskilt för Bangladesh, detta enormt folkrika land på denna lilla, lilla yta geografiskt. Mm. Och så många människor som inte har hört talas om Jesus. Men be om multiplikation. Det är en ny generation ledare som är på väg upp. Det är ett generationsskifte i både den rörelse som vi jobbar med och andra rörelser. Och där vill vi se multiplikation. Amen, amen. Av vår samling, att vi får se den här rörelsen även där. För det är klart att addition är roligt, men multiplikation är mycket roligare. Jag såg liksom det här landets flagga. För er som inte vet så är det är som Japans flagga. En röd prick i mitten, fast istället för vitt så är det grönt. Och det representerar liksom det gröna i landet. Liksom, det är mycket grönska, det är mycket vatten där. Det är mycket översvämningar också. Men det är grönt. Och sen så är liksom, representerar det solen som går upp över Bangladesh. Det är oftast röd, liksom, skimrande sol. Men det representerar också, så Bangladesh har varit en del av Pakistan tidigare. Och det var ett befrielsekrig 71 och där gjorde man sig fri. Så det representerar även liksom de som gav sina liv för landet. Men för mig så är det ju liksom, när jag ser flaggan tänker jag ju snarare det gröna Bangladesh ska bli tvättat rent av Jesu blod. Han gav sitt liv för landet långt innan befrielsekrig och nationsgränser var satta. Och det är min bön att vi ska se ett blodtvättat Bangladesh där människor i miljontals får ta emot Jesus. Just nu så växer befolkningstillväxten snabbare än kristenheten. Så att vi behöver se multiplikation, vi behöver se väckelse i Bangladesh. Så be för det och häng på ut någon gång. Så. Och vill du eller din församling vara med, så be för Bangladesh, häng på. Amen. Det ska vi verkligen göra, Andreas. Vi tackar dig för din medverkan, ditt hjärta för detta stora, enorma folkhav. Och ja, det är ju bara veckor innan, ja det är bara dagar innan nästa kampanj går av stapeln i Bangladesh. Jajamän. Det är ju min svärson som ska dit, mamma mia. Nej, det är bättre med gode Gud. Ja, nu vill jag dela med er omkring någonting som faktiskt föddes verkligen i Jonas hjärta till att börja med. Och det är någonting som vi kallar för pionjär eller teampionjär. För min del började det tidigt med en upplevelse av att få en hänryckning i en sandlåda där jag... i Norge upplevde mig komma till Gud, och jag får också uppleva hur jag tar mig in i hans närhet på ett sätt som är väldigt svårt att förklara. Det går ju inte på mänskligt sätt att göra en sån upplevelse som jag fick göra, men jag fick inte se Gud, men jag fick känna hans närvaro på ett väldigt starkt sätt. Och det var egentligen väldigt kort information som kom till mig. Det var: res hem till Sverige. Och jag stod i missionsarbete i Norge, Saronsdal. För alla er i Norge som ser på det här genom Vision Norges sändning, så vet ni ju väldigt väl vem Maril Edvardsen är och Saronsdal. För mig var det ju ett fantastiskt privilegium att få ägna en bit av mitt liv åt att resa med honom, lära från honom, arbeta med honom och gå in i den visionen Gud hade gett honom för att nå onådda folk. Men plötsligt så hamnar jag mig. Jag är faktiskt i en sandlåda utanför mina barns förskola. Och där rycker Gud upp mig på något vis närmare sig. Och ger mig en förklaring och en vision vad jag ska göra. Min finger ritade i sanden ett diagram som jag först inte förstod alls. Men efter några år efter vi har startat att gå ut mission började idén utkristallisera sig. Och Jonas sa: vi behöver ett skelett av unga människor som går in i allt det vi ska göra. Vi klarade inte själva. På den tiden var vi kanske 4-5 stycken som utgjorde basen för gå ut missions förkunnarskara.
Och då började vi ett samarbete med team med uppdrag nere i Aneby ute på den vackra platsen längs Åsgården. Där har de ju sin bibelskola Livskraft och de har också sitt andra år som har varit kamratstödda kurs och nu är det teamutbildning och ledarträningsutbildning. Och just det där andra året, där fick vi också få komma till med en utbildning som vi kallar för pionjär. För unga människor mellan 18 och 28 år som helst har gått ett års bibelundervisning redan. Och som sen får som påbyggnad gå andra året. Där de får undervisning av oss som arbetat med mission länge. Om hur man missionerar onådda folkgrupper, om hur man förlitar sig på Guds kraft, om hur man kastar sig i Jesu armar och ber för sjuka och ser under och tecken hända. Och vi placerar dem då i Sverige i olika församlingsplanteringar i samarbete med EFK, Pingst, Frälsningsarmén, Hope och med Ekumeniakyrkan. Och där står vi i en direkt missionell utmaning. Där får de här unga människorna vara missionärer på hemmaplan i Sverige. Och sen så får de undervisning och så reser de ut och gör missionsresor utomlands. Ett år som går väldigt fort men som faktiskt genererar nya tjänstegåvor i det här landet. Över 65 personer har gått den här pionjärutbildningen sedan 2009. Och vi tycker att den är uppe och funkar och springer bättre än någonsin. Vi är så tacksamma för varje elev vi får. Och det är en mindre klass på mellan 8 och 12 personer. Samma mängd som Jesus faktiskt hade. Och det ger oss tid att hinna med varandra och att ge personlig råd, utveckling och utmaningar. Jag hade just precis nu under en resa i Sydostasien med mig en ung kille ifrån Örebro som går vår pionjärutbildning. Och han blev kvar lite extra där nere för det var så mycket som öppnade sig för honom. Det är fantastiskt, det är en flexibel linje. Jag vill bara vädja till dig som befinner dig där. Du har gått färdigt gymnasiet, du har gått ett år på bibelskola. Varför inte ge det en chans att bli missionär i vårt land och ut i världen. Guds rike behöver dig. Sverige behöver dig. Och nu får ni en liten film här där ni får se hur några av våra pionjärer upplever att gå just pionjär. We will together call on the name of the living God and Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. You lift your hands and start to come. Och där fick du en snabb känsla. Det är faktiskt våra pionjärer som har gjort filmen. Och de är ju sån styrka in i arbetet med sin ungdomlighet, med sitt engagemang, med sitt nytänkande. Alltså när man startar nya församlingar då är det viktigt att man är ung. För annars blir det ju gamla församlingar för gamla människor, det märker ju jag. Men dessa unga, de tänker nytt och banar nya vägar. Och vi ska nu faktiskt röra oss mot en annan världsdel, denna som kallas för Sydostasien och som är en mycket vacker plats där länderna Thailand, Vietnam, Laos, Kambodja finns. Och vi håller på att etablera kontakt nu med Linnea och Andreas Holm. Men innan vi får in dem här i bilden så tänkte jag fråga dig Jonas. Linnea och Andreas Holm har ju jobbat länge i Gå ut mission. De har ju funnits med och planterat församling. Och de har ju faktiskt just det här med pionjärer. De har hjälpt många pionjärer att utvecklas och tränat säkert 10 stycken. Men du har på ett väldigt starkt och supportivt sätt faktiskt varit med om att sända ut dem till Thailand. Genom Gå ut mission men också i samarbete med ett annat samfund. Du får bara helt kort redogöra för det och sen ska vi släppa in dem här i sändningen. Ja, men det är spännande. Vi jobbar ju långsiktigt. Det är alltid långsiktigt. Men vi har ju
upplevt och så det sett ut. Framförallt att vi gör korta punktinsatser. Vi gör det genom de nationella rörelserna, lokala eller regionala liksom, missionärer och initiativ. Det är de som blir kvar och planterar. Men så sa Gud till mig, nu kommer de, nu får du göra redo, nu ska ni sända på långtid. Och det är klart, när Gud talar, det är ju en del av vår historia. Gud talade, som du redogjorde för, ganska så dramatiskt i sandlådan. Och det är ju inte för att vi är rädda, utan det är ju för att det är ju det absolut bästa att lyda. Därför att det kommer bli väldigt bra då. Så vi började förbereda för det här. Men det gick mycket fortare än vad jag trodde att det skulle kunna göra. Så Andreas och Linnea med familj, de sändes. Och när Gud har beställt så öppnas det ju dörrar. Han hittar ju vägar. Och vi fick ett väldigt fint samarbete med Evangeliska Frikyrkan. Så tillsammans med dem så kunde vi sända på ganska kort varsel. Det var mycket pengar som behövde samlas in. Det var många saker som behövde falla på plats. Men det gjorde det ganska snabbt. Och de sändes ner till Thailand. Men hjärtat fanns ju också i ett annat land. Och det var ju lite tanken att börja sondera för att nå in i ett ännu mer onått land. Och nu så har vi dem här ifrån Motala. Så nu drar vi till Östergötland. Och gud vad gött, Östgöte gudskelov. Linnea och Andreas, är ni med oss? Se här, ni har just kommit hem från Laos. Jajamän. Det stämmer. Nu är vi hemma i Motala igen. Nu är ni hemma i Sverige, ja. Och ni har ju haft ganska spännande tid här nu de sista veckorna. Och ni har varit i Laos, ni ska få berätta mer om det. Det är ju ett otroligt onått och svårt land att verka i. Men ni har ju brunnit för mission länge. Ni har varit aktiva i mission och både i Sverige med församlingsplantering. Men ut till de onådda folken. Och när jag kom i kontakt med Gå ut mission, då mötte jag ju er ganska så tidigt. Ni har funnits med länge, det är det jag försöker komma till. Hur länge har ni funnits med Gå ut mission? Ja, vi inser ju det att vi har funnits med snart i 20 år. Wow. Även 19 tror jag. Ja. Ja, 2003. Vi var väl på en missionskampanj i Bangladesh med dig, Jonas, 2004 i alla fall. Mm. Yes. Och sen var jag i Pakistan från 2003, undrar inte om det var första resan. Ja, wow. Nej, men det har varit många år och det har varit, för oss så har det betytt väldigt, väldigt mycket att få bli del i Gå ut mission. Och det, ja, vi hade gått bibelskola och vi hade en längtan efter att få inte bara liksom ta in kunskap och ta in liksom, som det ofta blir som när man går på bibelskola och man längtar och man drömmer och sådär. Men Gå ut mission innebar att vi fick liksom ut på, vad ska jag säga, på, vad säger man, ut på plankan och hoppa i till hajarna. Det har betytt otroligt mycket för oss. Stor glädje och stor inspiration. Och ni har ju varit med och byggt Gå ut mission. För ni har ju varit ute mycket själva och ni har fått se Gud göra saker. Men ni har ju tränat och investerat i väldigt många människor. Inte minst väldigt många av våra pionjärelever. På plats i församlingsplanteringen, haft med dem ut på team. Ni har varit inne och undervisat. Hur är det att arbeta med och se Gud verka i unga vuxna och unga människor som börjar pröva vingarna i kallelse och ta sina första steg ut i tjänst för Gud? Det är ju fantastiskt spännande. Dels så blir det, alltså det blir ju på ett väldigt nära sätt. Man delar ju livet ihop. Det blir inte det här att man bara undervisar på avstånd, utan man får ju dela väldigt mycket så tillsammans. Och få följa en resa och få se unga människor ta steg ut själv. Och så har man själv varit där. Så det tycker jag har varit väldigt inspirerande. Det utmanar ju en själv också. Vi har fyra barn. Och på något sätt påminner det lite grann om föräldraskap. Att få, ja, vi har ju haft pionjärer. Och fått vara del i att ha liksom det här handledarskapet. Och
Men det är lite föräldraskap, lärjungaskap och lärjungaträning påminner väldigt mycket om föräldraskap tycker jag. Att liksom följa någon under en längre tid och försöka liksom föra någon i riktningen mot att bli mer lik Jesus. Att våga ta mer steg i tro och så här. Det är en otrolig glädje att få se unga människor växa i efterföljelsen av Jesus. Och det här pionjäråret, man har ju bara insett det, att det verkligen har varit något för pionjären och för unga människor att liksom få komma ut liksom på missionsfälten och där på något sätt få med och testa vingarna och få se hur tron bär och tron och hur man växer som lärjunge där. Ja, men det har varit en glädje och... Ni har ju gjort det här inte bara med teori, utan ni lever ju livet tillsammans med Jesus och ni går före och visar hur det kan se ut. Ert hjärta har ju funnits i Sverige, ni har planterat församling, ni jobbar varje dag med att möta människor i Sverige och nå människor med evangeliet. Men ert hjärta har ju alltid funnits där ute bland de onorda folken och kanske... lite mer på senare tid, men i väldigt många år, tydligt i Sydostasien. Och ni kom ju hem, började ju med det, ni kom ju hem bara för någon vecka sedan ifrån en resa till både Vietnam och till Laos. Kan ni inte bara berätta lite, hur gick det? Ja, men det var ju helt fantastiskt, verkligen. Vi började då i Vietnam, där vi mötte upp Rickard och en pionjärteamare. Och då fick vi vara med på en utåtriktat möte, en gudstjänst, en missionskampanj där. Och det var ju, det är så fantastiskt, det gör ju någonting med en när man får stå och predika evangeliet och när man får be för sjuka. Och det blir ett sånt där härligt helande kaos när människor bara blir helade. Och man ser, det är någonting som bara händer i atmosfären. Alltså det är ju, det gör, påverkar ju en otroligt. Och bara få se den glädjen. Det är ju... Och se att evangeliet fungerar. Det är liksom det man predikar, det man undervisar om och det man drömmer och längtar efter, att bara få se det. Att få se liksom Guds rike och bara ta plats. Det är klart, det är oslagbart, så är det. Ja. Ja. Och det, ja, vi, Vietnam var vi först och det, ja, det är som sagt vad evangeliet är, Guds kraft. Och det fick vi se för några dagar sedan. Det var otroligt. Det var som att efter du hade predikat evangeliet där, så var det som att himlen öppnades där över de hundratals människorna som var där. Och så många människor fick uppleva en beröring av Jesus. Och man tar ju med sig det hem. Och vi står ju i församlingsarbete i Motala här. Och man får ju se liksom det man får se kanske hända på 5 års tid får man se på bara några dagar hända i det vi fick se i Vietnam och sen också vidare i Laos när vi åkte vidare. Så ja, det var en enorm välsignad vecka eller 10 dagars tid där borta. Vi pratar ju alltså om länder där det är tufft och svårt för människor att leva öppet som kristna. Vietnam är över 90 miljoner människor. När jag åkte ner första gången så kom jag ihåg att jag pratade med några av pastorerna där och fick uppgifter om att över 2 miljoner utav landets befolkning på något sätt hade någon koppling, stod på en lönelista eller hade någon form av liksom direkt koppling med säkerhetspolisen som hela tiden skannar av och kollar hur ser det ut, vem är det som rör sig här nu i landet, gör de någonting som sticker ut och där den kristna kyrkan hela tiden har varit under tryck och press. Där ser ni alltså människor komma till tro, Gud gör saker. I Laos där det är ännu värre idag och människor försvinner spårlöst därför att de bekänner sig till Jesus. Där inne har ni varit med och undervisat och förkunnat. Det händer ju någonting ganska dramatiskt i en av era samlingar. Ni möter ett antal pastorer och ledare som delar teologiska övertygelser och där ni inser, oj,
här vill nog Gud göra något. Kan ni inte bara berätta lite om det här apostlagärningsdoftande seminariet som ni får hålla där? Ja, då är du som började dagen där. Läser från Joel 2. Vi inser med samtal med dem och vi inser att i det här landet så är väldigt många av de troende och ledarna och pastorerna har alltså ingen personlig erfarenhet av den heliga andes närvaro och kraft på det viset. Och då i form av andens gåvor, som av tungotal, profetia och så. Så vi ångar på där, det är både du Linnea, det är Rickard och det är jag, och vi kör på om och undervisar om vad som hände. Bland annat när Paulus kommer till Efesos så möter han ju dem, och där är de bara döpta i Johannesdopet. Och de, först blir de döpta i vatten i Jesu namn, och sen så frågar ju Paulus där om den heliga ande, och de säger att vi har inte ens hört att det finns en helig ande. Och på något sätt är det, vi bara liksom leder dem genom de här olika skriftställena där Gud liksom verkligen rörde vid den första församlingen på olika sätt och mötte lärjungarna med den heliga andes konkreta liksom närvaro. Och pingstdagen är ju en underbar berättelse. Och någonstans där så ser man hur det tindrar i deras ögon av längtan efter att få se det här hända i deras liv. Och mycket riktigt så när vi erbjuder dem att ta emot den här gåvan som den heliga ande är. Dopet i den heliga ande är en gåva från Gud. Så då händer det någonting där. Så en kvinna, hon faller bara pladask rakt ner i sin stol och börjar skratta i den heliga ande och få ett nytt bönespråk där. Och det är många av dem som verkligen är starkt berörda av andens kraft och smörjelse. Det är helt underbart. Ja, det är väldigt, väldigt speciellt att få se hur anden verkligen vidrör människor så där konkret. Kvinnan fick uppleva dopet i den heliga ande. Hennes man satt och frågade en massa. Kan det verkligen vara så att det verkligen fungerar idag? Och han frågade och ställde ärliga öppna frågor. Det han verkligen hade svårt att tro det och se det. Och sen får hans fru verkligen ett sånt genomsande, så det tyckte jag var väldigt härligt. Och vi har också liksom, en annan pastor bara fick tungotalet och Rickard står och håller en mick framför honom och han börjar be i tungor. Och så kommer en annan pastor som börjar uttyda tungotalet, och det var väldigt speciellt. Ja, verkligen. Det låter som att ni var i liksom de första kapitlerna i apostlärningarna. Ni går in i ett land där det är förföljelse, där kristna dör varje månad för sin tro och bekännelse. Men vi får kraft när den helige ande kommer över oss och blir vittnen. En församlingsrörelse som blir betjänad, en församlingsrörelse som blir förlöst i den helige andes kraft. Ni vittnade om, vi fick ju rapporter hem och kunde följa människor som blev helade, spektakulära helanden. Det verkar som ett stort sett nästan alla andens gåvor manifesterade sig på en gång där i rummet. Var det lite så? Ja, men det var så. Och det som var så härligt var bland annat en som hade haft mycket problem med sina knän. Så sa han, han har blivit 70% bättre. Och så sa han, 90%. Vi ber, utan nu ska ni be för varandra. Då blev han så där helt bra. För de 10%, det var vi som bad för honom. Så det var jättehärligt att bara få se hur de växte i andens gåvor själva. Att kunna. Det var en väldigt stark bekräftelse. De där 10%, det var minsann inte ni. Det var våra händer, det var våran tro, det var våran liksom. Så det är att få se hur gåvorna liksom verkligen kommer i funktion där de aldrig har varit i funktion tidigare. Det är en otrolig glädje. Och, och,
Och på något sätt är det ju det som Paulus säger, det här byggsamlingen. Andens gåvor och just framförallt profetian. Men där, någonstans där är det här är liksom att få se församlingar, församlingsrörelser, för se i länder växa. Jag menar, den heliga ande, hjälparen, utan den så här blir det svårt. Och jag tänker att i ett sånt land där i stort sett alla vi mötte, jag vet inte om vi mötte någon som inte har suttit i fängelse för sin tro, utan en, två, tre gånger och många gånger för sitt eget liv. Så det är ju, ja. Och ändå fortsätter de enträget till att åka till byar långt upp i landsbygden. Och det var en som sa att den här byn började stanna 8 veckor innan de hade fått höra talas om Jesus och innan de förstod. Alltså, så de har ändå en sån längtan och ett driv, och nu liksom, när man får se andens verk också utöver det, jag tänker att det kan bli förvandling i det här landet. Wow. Och ni har ju burit det här landet i många år. Vi har bett tillsammans på knä, ropat till Gud om frälsning för Laos, och så får vi vara med och ni är på plats där, får se bönesvar verkligen manifestera sig. Nu bara för någon vecka sedan. Har ni någonting som ni vill skicka med till alla tittare som är där ute och som blir gripna, uppmuntrade och berörda? Vad ska vi stå i tro för tillsammans med er? Vad ska vi be om för Laos? Laos betyder folkslag. Och detta lilla märkliga land har ute i landsbygden en stor mängd av olika folkslag som talar massa olika språk som inte är nådda än med evangeliet. Och den här pionjärevangelisten som Linnea berättade lite kort om här sist, han är en som vi fick kontakt med och vi fick be också för på ett speciellt sätt om andens uppfyllelse. Det handlar om att han åker till de här folkslagen och lägger tid där, och det vi behöver få se är ju att de får kraft till att fortsätta att verkligen att nå ut till de som är helt onådda, och det är byar som är avlägsna, och då pratar vi att man ska sitta på en motorcykel och bränna i små vägar för att nå de här byarna. Så här behövs bön för de lokala, men det behövs också de ber om, nu sist fick vi ett rop och vill du hjälpa oss så vi kan köpa 200 biblar så vi kan nå ut till de här riktigt, riktigt onådda. Det behövs förbön, men det behövs också medel till att så vi kan skicka dem, ge dem bensin och biblar att nå ut till de här riktigt onådda platserna och stammarna och byen. Underbart. Stort tack Andreas och Linnea för er tro och er lydnad till Gud och tilltalet. Ni har inte släppt det, ni har fortsatt hamra på trots att ni under pandemin blev tvingade att resa hem till Sverige igen ganska abrupt. Så har inte Sydostasien och de här länderna som så behöver evangelium har inte släppt era hjärtan, och ni har trofast stått på tilltal och ord och ropat till Gud, och så får vi vara med och se hur det skrivs missionshistoria, och vi får vara med på ett litet hörn där Guds ande kommer och får ta tag i nationella medarbetare, evangelister som är beredda att faktiskt med livet som insats gå till de platser som ännu är helt onådda. Och vi som svensk kristenhet, du som tittar här nu ikväll, var med och be för Laos, be för de onådda folkgrupperna där, be om medel som förlös och ett fortsatt andens utgjutande i detta vackra land med människor som Gud älskar så djupt. Andreas och Linnea, stort tack för att ni var med. Jag blir glad, halleluja. Som ni märker så rör vi oss från Göteborg till Malmö, till Bottnaryd, till Motala och Afrika. Vi skulle gärna vilja haft alla här i studion, men vi måste använda oss av tekniken och den laggar lite. Vi ber om ursäkt för det, för att det ibland blir lite så här hackigt och ni inte får med er hela
allting som sägs. Det är inte Vision Sveriges fel. Det är ofta uppkopplingarna som är lite för... Det är för fattiga missionärer helt enkelt. De har inte fibrer. Och där får vi gärna be för att missionärerna får all teknik i sina händer. Men vi ska nu gå till min svärson. Oj, oj, oj. Och, ja, men det handlar ju om att vi brinner för att nå unga människor med evangelium i Gå ut mission. Men vi vill också träna unga människor att själva bli predikanter och missionärer. Så därför har vi något som heter Young Missionaries. Yes. Yes. Och Jonas, du ska nu här få föra ett samtal med din kära kollega och vän som är ansvarig för den här biten tillsammans med ytterligare en medarbetare i Gå ut mission. Är du med oss, Joel från Sävsjö? Yes, jag är med. Kolla där. Underbart. Ett ansikte ifrån höglandet nere yes. i Småland. Underbart. Joel, hur kom du in i Gå ut mission? För du har funnits med ett tag nu. Ja, ett tag har jag funnits med nu. Jag fick faktiskt frågan om att åka ut på en ungdomsresa med Gå ut mission när jag var 15 år. Av en man som heter Anton. Och han hade startat den här grenen inom Gå ut mission och hade börjat arrangera ungdomsresor. Och då så sa jag ett klockrent nej, jag vill inte följa med. Sen så var jag 16 och Anton sa igen, jo, älskar du inte hänga med? Jag sa nej, och 17 nej, samma sak, samma sak. Sen kom det en väldigt fin tjej som hette Hanna. Och då var jag 19 år och det var liksom sista chansen nu att få åka på en ungdomsresa. För det var ju max 20 år då man fick vara. Och då sa jag självklart ja. Och nu är Hanna min fru och vi är väldigt lyckliga tillsammans. Och i och med det då att jag åkte med ut till Thailand på en ungdomsresa när jag var 19 år och sen direkt efter det så gick jag ut missions teampionjärutbildning och så blev jag en del av det vi kallar för Gå ut mission och nu är jag fast. Underbart, och det är vi väldigt glada för Jo, du har ju en kallelse över ditt liv och du har fått pröva det här med mission och både mission, de du mötte och vi som har funnits runt omkring dig har ju kunnat bekräfta och säga det är ju sånt här som du ska hålla på med. Vad är det du gör i Gå ut mission? Du har varit ute och predikat, det har vi förstått, men vad gör du? Vad har du för liksom ansvarsområde i organisationen? På onsdagar så ser jag mig själv som 20% anställd volontär i Gå ut mission. För jag har känt att Gud har lagt det på mitt hjärta att hålla på med mission. Så på onsdagar så åker jag till vackra Nässjö och är där på kontoret och jobbar med administrativa saker. Och sen ett antal månader tillbaka så har jag fått ta över från den här Anton då och bli huvudledare tillsammans med min kollega Ellen Tonell. För det som vi kallar för Young Missionaries, alltså Gå ut missions ungdomsresor. Så just nu är det väldigt mycket fokus på att ha kontakt med olika människor i olika länder som vi jobbar tillsammans med och ringa föräldrar och hitta passkopior till folk och se till så att ungdomar är taggade men också välpackade in för att åka på missionsresor. Så ja, men lite sådana saker. Sen reser jag också då som evangelist ut till olika andra delar av världen och har kampanjer med Gå ut mission och möteshelger och så. Men mycket Young Missionaries nu, mycket ungdomar som vi får träna och det är väldigt roligt. Ja, det är fantastiskt kul. Jag kom ju hem natten till en måndag när vi hade missionsläger på kontoret. Och jag kände, jag var så trött men jag var tvungen att åka in för det är så otroligt spännande att se hur Gud liksom bara låter gåvor blomma ut och 15-16-åringar får upp ögonen för att jag kan tala om Jesus och människor kommer till tro. Och det här får ju du se jättemycket av Joel. Samtidigt som det här missionslägret var igång så var ju du nere i Nordmakedonien med ett helt team och fick se gåvor blomma ut och ungdomar göra samma upptäckt som du har gjort. Hur är det? Beskriv, hur är det att ta unga människor till helt andra kulturer och få se vad Gud gör i buddhistiska kulturer, muslimska kulturer, hinduistiska kulturer och ungdomar liksom får vara Guds redskap. Beskriv, vad är det som händer? Det händer mycket hos ungdomarna och hos en själv. Alltså det är fantastiskt att få predika och jag älskar av hela mitt hjärta att få dela med mig av evangeliet och budskapet om korset. Men att få träna unga
till att göra det och stå bredvid och liksom coacha dem och lära dem hur de kan presentera Jesus, hur de kan be för sjuka och dela vittnesbörd. Det är liksom det mest fantastiska av allt, för då vet jag om att det inte bara jag som gör det, utan efter den här resan så är vi 6 stycken till som gör det, och de kommer göra det hela sitt liv, hoppas vi. Så ja, men till exempel nu då så var vi i Nordmakedonien på höstlovet här vecka 44, och det var jag och min fru som ledare tillsammans med en ledare som heter Kent, och så vi var där i en vecka och vi hade 6 stycken fantastiska ungdomar med oss. Och det är så häftigt att se, de var 15 och 16 år och de bara tog sådana steg i tro. Första gången vi hade en satsning, alltså första dagen, så var det jag som predikade och någon vågade kanske dela vittnesbörd, vi körde något drama vi hade övat lite snabbt på, men efter varenda dag som gick så tog fler och fler steg i tro och de lärde sig liksom hur man kan presentera Jesus och evangeliet, och sen dagen efter så gjorde de det själva. Och det var så coolt att se hur liksom de som är så unga, tänk 15-16-åringar i en helt annan kultur, på ett annat språk, med tolk, dela evangeliet. Och så får de se människor komma till tro. Varenda dag så tog människor emot Jesus, folk blev helade. Och det var inte jag och vi ledare som gjorde det. Jo, första dagen kanske får visa hur vi gör. Men resten av veckan var det bara 15-16-åringar. Och det är fantastiskt. Gud är så god. Wow. Ja, det här är ju, jag blir ju liksom ryckt tillbaka när man själv fick börja och testa första gången. Men då var jag ju äldre än så. Tänk att man kan få börja samma stund som det börjar en liten glåga som flämtar. Jesus har fått tag på mig, vad ska jag göra med det? Och så kan man få kliva ut i tjänst. Det låter ju nästan som något ifrån Bibeln det här. Det är ju jättespännande. Tack så jättemycket Joel. Tack för att du så levande och inspirerande målar hur det är att stå med och få se Gud resa upp unga människor ut i missionsuppdraget i Sverige idag. Guds välsignelse. Amen. Ja, tiden flyger och vi har så mycket intressant kvar. Så vi har faktiskt fått undantagstillstånd. Vi har fått förlängd sändning. Vi får fortsätta till 10:30. Och ja, nu blir det uppesittarkväll på riktigt. Jag tänkte för mig själv, man kan inte kalla det för uppesittarkväll om man ska sitta till 10. Men nu börjar det likna uppesittarkväll. Så vi bara vill meddela det. Du har faktiskt en timme kvar att få hänga med oss. Och ta del i massa människors olika upplevelser och passion. Vi har gått igenom en ö som heter Banka. Vi har varit i Laos. Vi har varit i Pakistan. Och vi har varit i Guinea. Och ja, det bara rullar på. Bangladesh. Men nu Jonas vill vi köra en drive igen för Marwari. Det här folket. Vi vill ju verkligen att det ska bli en satsning som folk går in på vår hemsida. Och du får kortfattat bara redogöra för igen. Hur når vi Marwari? Marwari-folket, de lever ganska isolerat. De lever utanför det liksom vanliga samhället. De har inte tillgång till skola, till utbildning. De lever väldigt, väldigt enkelt och är ganska isolerade i sin egen kultur. Genom digitala kampanjer, om direktsändning via tv, så har vi kunnat förkunna evangelium. Nu har vi nationella medarbetare, pastorer som vi har kunnat friställa. Det kostar pengar naturligtvis, vi lönar dem på heltid för att de ska kunna vara missionärer bland de många tusentals som har gensvarat till tro på Jesus Kristus. Vi har delat ut nu över 2400 audiobiblar till familjer i byar där vi haft kampanjer, så att de kan lyssna till Guds ord, så de kan växa i sin tro. Och genom Guds nåd så har vi fått se 34 nya församlingar startas bland Marwari-folket. Vi jobbar alltså med det digitala, direktsända mediet där vi predikar evangelium, har kampanj via tv. Vi bygger upp en stor skärm, vi bygger ett område i deras by. Vi ser till att det finns elektricitet som gör att vi kan driva detta. Och med internets hjälp så predikar vi live ifrån Sverige med tolkning. Och så når vi in i helt onådda byar
by efter by efter by. Det här är ju otroligt spännande. Vi pratade tidigare om i programmet om att vi många gånger har fått komma in precis innan en större naturkatastrof eller en omvälvande händelse där också människor har fått lämna jordelivet. Och så har det varit också här bland Marwari-folket. Jag tror inte att det har undgått någon att Pakistan, de månader som har varit, har drabbats av en fruktansvärd översvämningskatastrof där över en tredjedel av landets yta har stått under vatten. Och miljontals, ja tiotals miljoner människor är på flykt internt i sitt eget land. Marwari-folket, de bor i ett område som är ett av de värst drabbade områdena. Många av de byarna där vi har haft kampanjer och startat församling, de finns inte längre på kartan. De står under vatten, husen, allting är bortspolat. Genom Guds nåd och därför att vi har haft möjligheten att verka, etablera och ha goda relationer där. Och vi har medarbetare anställt på plats och har liksom ett uppbyggt nätverk. Så har vi kunnat gå in med direkt nödhjälp och stöd som har nått hela vägen fram. Där vi har kunnat hjälpa både familjer som har gensvarat, som finns i församlingar, men också deras grannar. Etablerade kontaktnät, vägar in och personal som har nått fram. Där har vi kunnat göra en direkt skillnad, räddat livet också här på jorden för dem. Men det som är gripande och det som är så vackert är att mitt i den här pågående katastrofen så hör fortfarande andra byar från detta folk av sig i områden som inte har drabbats av översvämningarna och säger: när kommer ni till oss och gör samma sak som vi har hört om på de här andra platserna? När får vi också höra, när får vi också ta del av det här som sker i de här mötena som vi har hört om? Längtan, hunger, andlig törst är född. Det finns ett Guds momentum i den här folkgruppen just nu och vi vill göra allt vi kan för att nå dem med evangelium. Om du går in på våran hemsida www.gautmission.org eller om du söker i sökfältet på sökmotorn i din webbläsare efter Gå ut mission så kommer vi upp där och du kan klicka dig vidare in. Där kan du gå till en box som finns ganska tidigt, en bild där det står var med. Där kan du gå vidare ifall du vill ge en gåva in, då märker du det med Marwari. Så kommer de pengarna gå oavkortat till arbetet med att nå denna folkgrupp med evangelium. Och det är alltså ruta nummer 5 på vår framsida, en smal ruta. Och där ser du bilder, där ser du människor som står där och får både mat och hjälp. Och du ser vattenkatastrofen, men du ser också människor som döps i små bäckar. Och det händer nu, kära vänner. Det är just nu vi når Marwari. Åh, vad jag känner glädjen i Faderns hjärta omkring detta. Här får du se dem igen på film. Change your life for the better. Today you have come to learn about the name that opens heaven. Hallelujah! Så vi går riktigt långt tillbaka med rötter till Wycliffe. Och nu heter de Folk och språk. Det här är, ja, nu ska vi landa i Uppsala hos Mats Jan Söderberg, föreståndare och ledare av Folk och språk. Hej broder, gott att se dig. Hallå, hallå. Vi ser ju varandra ganska ofta nu för tiden, både på skärm och live. Hur kommer det sig egentligen, kan man undra? Du förestår en bibelöversättarorganisation. Ni jobbar med att alla folk ska få tillgång till Guds ord på sitt språk.
Och så har Gud på något spännande sätt lett oss tillsammans. Och vi har genom Guds nåd fått jobba tillsammans på många sätt. En grej som vi har gjort är ju en konferens som heter Engage. Vad betyder den konferensen för dig? Jag går tillbaka till att en viss Jonas Andersson ringde mig en dag och bjöd in mig till ett möte med ett gäng kampanjevangelister nere i Nässjö. Och jag hade varit i Nässjö förut men bara åkt igenom ett tåg, tror jag. Och det var i början på en spännande resa, tycker jag. Och någonstans så började vi samtala om behovet utav en att nå den yngre generationen med missionsbudskapet, att evangelisera alltså deras egen generation, om man nu säger så. Det är varje generation behöver ju evangeliseras, och det är ju den generationen som evangeliserar sin generation oftast. Men det kommer ju från en föregående, missionsiven kommer ju från en föregående generation. Och då föddes idén att vi skulle ha en missionskonferens, och det var inte så dramatiskt som man kan tänka sig, utan du Jonas, vi pratade om det, du sa, men det gör vi så här. Och sen så sa vi, vad ska den heta då? Sen var det någon av oss som sa, vi kallar den för Engage. Jag tänkte inte på att det kanske betyder förlovat på engelska då, men det blev Engage-konferensen, och sen drog vi igång, och vi sa det, det måste ju vara baserat på, det måste finnas en förankring i de lokala församlingarna. Och de lokala församlingarna i Nässjö då ställde ju upp då mangrant från första stund, och fanns med som alltså medarrangörer till detta, i det här eventet då. Det började i ringa begynnelse, och vi hade den här konferensen första gången var väl 2017, tror jag. Och det kom något hundratal ungdomar, och Gå ut mission då, som är ju mest ungdomar, har väl liksom den drivande kraften bakom själva genomförandet då. Jag känner mig som en äldre herre liksom när jag kommer in i de där sammanhanget. Men det var fantastiskt kul att se den här missionsgivet. Och sen körde vi den fram till pandemin, och sen körde vi ett år online då. När vi inte kunde ha mötena då. Och sen förra året då, inte i år men förra året, så kunde vi ha startat upp den igen. Då fylldes ju Pingstkyrkan upp i Nässjö med ungdomar, och sen gjorde vi den i år igen, och det var gripande att se mellan 400-500 ungdomar som kommer, för att dessutom så har vi sagt att den handlar om en enda sak, och det är de onådda och de bibellösa folken, så det är ju inte, den är väldigt smal på det sättet, den riktar sig ut till den gruppen utav människor i världen. Och att se det engagemang och den glöd och den passion som finns hos dessa unga människor, det är ju otroligt hoppingivande då. Och det är ett privilegium för mig som har hållit på med mission sedan jag var 20 och nu är snart 60, att få vara en liten del i det här på något sätt. Och se alla dessa unga människor brinna och liksom vilja ta evangelium till sin generation ut över Sveriges gränser då. Och även i Sverige såklart, men vi fokuserar ju först och främst på liksom det som är utanför Sverige då. Ja, det är ju vackert, du säger du är gripen, och jag tror att vi alla som har funnits med och ser det ske, det är så vi känner, det är gripande. Unga människor vill ju ta rygg på, vill ju höra från, vill ju se, hur kan jag komma vidare? Det har ju varit Engage, ska man säga, huvudfåra, det har varit det vi har slagit på, det måste finnas ett nästa steg, och där är vi ju en mångfald av organisationer som har ställt oss tillsammans, vi jobbar tillsammans, vi står tillsammans för detta enda, lyfta uppdraget, alla folk måste nås med evangelium, alla folk de har och borde ha rätt att få Guds ord på sitt språk, och där har vi mötts. Du har ju följt oss och utvecklingen i Gå ut mission och utvecklingen under konferensen och sådär, både inifrån därför att vi jobbar tillsammans, men också som en part som betraktar utifrån lite. Hur skulle du liksom beskriva det du ser i Gå ut mission och den roll som vi har fått spela i både i detta och annat där vi har arbetat?
Jag har varit med, jag höll på med mission sen jag fyllde 58 nyligen, och jag höll på sen jag var strax efter 20, så det har ju varit några år då, bott utomlands i många år. Det som jag tycker är fascinerande med de människor jag träffar i det här sammanhanget då, i Gå ut mission, det är ju unga människor som inte tjänar en logotyp, utan de använder ett organisationsnamn för att tillsammans utföra det uppdrag som Herren har gett dem och lagt på deras hjärtan. Så att den här enorma kärleken till Jesus och fokuset på evangelium och förkunnelsen och att nå de minst nådda, de onådda, som genomsyrar allting som jag har kommit i kontakt med när det gäller Gå ut mission och de som är involverade i det. Det är ju, jag tror att det är absolut nödvändigt i den här tiden att bli smal för att man ska kunna nå ända fram. Mediebruset är ju enormt, och jag brukar ju säga det ibland, att ibland blir liksom missionsbegreppet, det blir allt och ingenting till slut. Men jag uppskattar från dag ett då, när jag kom i kontakt och lärde känna dig, Jonas, och även alla, och Rickard såklart, men också alla andra, speciellt ungdomarna, som unga människor som kommer från olika sammanhang och bara brinner för detta. Vi ska göra Jesus känd. Han ska bli känd. Jesus ska bli upphöjd. Jesus ska bli känd. Jesus ska bli upphöjd. Jesus ska bli känd. Vi vill förkunna honom ute i hela världen. Till de som aldrig har hört talas om Jesus. Så jag har ju hört så många satsningar ni har gjort. Jag minns ju då när jag hörde er satsning i Guinea för några år sedan. Och hur de åkte ut och delade ut biblar på områden i byar. Unga människor åkte ut och delade ut biblar i byar och Nya testamenten. Och ibland fick inte vara kvar i byarna, utan liksom fick gå vidare till nästa by. Det är ju apostlagärningarna 2000, om man säger så. Och jag tror att vi kommer liksom aldrig förbi detta, att vi måste förkunna evangelium och sprida evangelium. Och sen så det är klart att det du pratade om alldeles nyss, om Marwari, när ni under pandemin då, när allting stängdes ner på något sätt, så då fick ni den här idén att köra kampanjer live från Nässjö till byar ute i Pakistan. Alltså för mig var det bara, det var helt fascinerande. Jag tyckte det där måste man ju liksom finnas med och stötta och be för, och på något sätt kunna vara en liten hjälp till, för att det tycker jag är det precis det som behövs för den här tiden. Och tack för att du kommer med så mycket uppmuntran och så mycket tro. Och vi har ju hittat varandra här. Du pratar om audiobiblarna här nu, och där har vi ju haft ett fantastiskt samarbete. Det är ju så för många utav dem som är förkunnare i Gå ut mission idag, att det är ju bibelöversättare som har varit stora hjältar. Där det är liksom vittnesbörd från de som har gått in på orörd mark och brutit upp, ibland till och med varit med och tagit fram skriftspråket, för att vi ska ha en produkt som det går att förkunna utifrån, så vi kan förkunna evangeliet. Det är ofta era missionärer som är först in, och det är väl också där, den här skärningspunkten, som vi har mött varandra. Om du skulle skicka in en förbönsvädjan för det här som är vår gemensamma längtan och liksom den här skärningspunkten till svensk kristenhet här nu, de som tittar på programmet ikväll, vad skulle det vara? Nej, men jag tror att det är just det vi har pratat om. Alltså det är ju, alltså det är en sak vi alla vet, att vi kommer ju att lämna det här jordelivet någon gång. Alltså vi kan inte liksom tänka att jag är liksom the beginning and the end, för han heter Jesus, han som är det. Och att förbönsämnet som jag skickar med, det är ju till att Gå ut mission fortsatt kan inspirera och motivera och engagera och sända framförallt unga människor ut i mission. Och jag vet ju att du har också talat om och berättat att ni drömmer om att kunna skicka ut människor kanske på lite längre tid. Och det är en sån värld vi lever i nu, att det blir ju mer och mer komplicerat med alla på olika sätt, så att man ser att det behövs ju komma ut människor som kanske bosätter sig på något ställe där det inte är så lätt att resa fram och tillbaka, för man drar så mycket uppmärksamhet till sig. Så att bönämnet är ju, att tycker jag för min del, när jag tänker på utmission, det är finansiella muskler att få en givarbas som är stark i överlåten, starkare ska jag säga,
så att det som Herren lägger på era hjärtan kan genomföras, så att det finns bärarlag som är. Man brukar väl säga det när det gäller arméer, alltså det går 10 i trossen till en ute på fältet. Och det är ju så att vi alla har ju en del att spela, och för dig som tittar på detta nu, att vara med och stötta Gå ut mission i förbön. Att be, för de går in på, många av de här unga människorna åker ut på områden som inte är enkla och överhuvudtaget enkla att arbeta på och kan vara till och med farliga. Och då behöver man ha mycket förbön, och man också behöver ha liksom sin egen mat på bordet klar, va? Så att man inte behöver fundera och oroa sig för den biten. Så att min tanke, och det tänkte jag när du bad mig vara med idag också, Jonas, att ni ska kunna dubbla era intäkter. Va? Alltså det är ju det ni skulle behöva på sikt, så att ni kan verkligen göra det som Herren har kallat det till. Så att inte det blir liksom, det stramar av på grund av att det inte finns medel. Så att om du tittar på detta och du har 100 000 ligger, så är det bra. Det är bra jordmån och så in i Gå ut mission i det arbete de gör. För att jag har varit med många år i missioner. Jag ser att det är människor som de brinner och ger allt för missionen. Och ger allt för att Jesus ska bli känd till världens ända. Så att det är väl det jag kan säga. Det är be och ge och stå baställer bakom och stötta Gå ut mission. För att det är de värda, och de är fokuserade på en sak. Det är inte att samla in pengar, utan det är att använda pengar så att Jesus blir känd. Det är väl det jag kan kasta mig ikväll. Vi tackar dig av hela vårt hjärta. Vi bad om ett förbönsämne och vi fick en hyllning och ett kollekttal också. Jag är djupt tacksam. Stort tack för att du ville vara med, broder. Jag ser fram emot att fortsätta möta både människors hunger efter Guds ord, där vi gör projekt tillsammans, men också fortsätta förkunna evangelium och få se en ung generation sättas i brand och i rörelse, bli engaged med missionsuppdraget i Sverige och ut till de onådda folken. Stort tack, Mats-Jan Söderberg från Folk och Språk. Det finns fortfarande platser på vår jord där det bor människor som aldrig har lyft handen i en lovsång, som aldrig öppnat en bibel och som aldrig ens hört namnet Jesus. Och de har ingen möjlighet att få höra ifall ingen går dit och delar det glada budskapet med dem. Vi vill gå dit. Vi jobbar ständigt med att förkunna frälsning, helande och upprättelse för människor som aldrig tidigare hört evangeliet. Vi tror på riktigt att församlingen är världens hopp. Därför är vi med och planterar församlingar över hela världen. Från Gualpara i Assam, Indien till Biskopsgården i Göteborg, Sverige. Nya församlingar är målet med varje kampanj, och det är där vi ser bestående frukt och lärjungar som växer. Idag har vi genom Guds nåd fått vara med och startat över 3000 församlingar världen över. Utöver att plantera församlingar vill vi vara ett verktyg för församlingar som vill nå ut med evangeliet. Vi vill betjäna och vara en hjälpande resurs för alla som vill ge Jesus vidare. Vi vill träna nästa generations missionärer. Jesus tränade lärjungar, och därför tränar vi lärjungar. Vi bedriver 2 plattformar där unga människor får vara med och utmanas i församlingsplantering och mission bland onådda folk. Young Missionaries och Team Pionjär. Vi tränar lärjungar som tränar lärjungar som tränar lärjungar, så att Guds rike expanderar och familjen blir större. Att bjuda in människor till ett evigt liv i Guds rike är det primära syftet med Gå ut mission. Vi vill vara med och bjuda in människa efter människa till festen i Guds rike, så att Guds hus blir fullt. För det har han själv kallat oss att göra. Vi är Gå ut mission. Vi är Gå ut mission. Vill du vara med? Ja, det var ett härligt utbyte mellan 2 missionsledare. Gå ut mission är faktiskt inte bara en svensk organisation. Det började i Norge, och ända från första veckan har understöd från Norge gjort missionen möjlig. Vi har besökt över 70 församlingar i Norge genom de här 22 åren. Vi har även ett visst etablerande i Danmark och i Finland. Men för alla våra norska seare, som det heter på norska, som är med och ser på Vision Norge, låt oss nu gå till Mia Kristine Helgemo i Trondheim.
Hallå? Hejsan, Mia Kristine. Gott att se dig. Ja. Tack detsamma. Mia, det är väldigt gott att se dig. Det är jag som ska prata med dig. Vi ska bara få in mig i bilden här, om det är möjligt. Ja, du har suttit och väntat länge på oss nu. Ja. Men hurdan har du det? Gott. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Bra sagt. Hvis du skulle si noe om hvordan man tenker misjon i Norge og hva som rør seg i Norge, hvordan ser man på misjon i Norge i dag? Jeg vil si at det har nok våknet en ild hos den yngre generasjonen. Og samtidig så er det veldig mange pionerer av den litt mer voksne generasjonen som fremdeles holder på og går frem med evangeliet og som gode eksempler. Og så har man også våknet litt for indre misjon i det at Norge har jo lenge vært et kristent land, men vi trenger å reintroduseres for Kristus. Ja, så det er det jeg vil si om Norge. Så langt. Mye av min forståelse av misjon er jo norsk. Mye av min inspirasjon er norsk, og mye av min tanke omkring hvordan man skal drive misjon er norsk. Så det kjennes utrolig stort for meg at Gå ut misjon også eksisterer i Norge. Du har vært med lenge i Gå ut misjon. Ja, jeg tror jeg prøvde å regne litt på det tidligere i dag. Jeg tror jeg ble med i 2016, tror jeg. Så det begynner å bli 6 år. Ja. Tror jeg. Og hva tenker du da er gå ut misjon sin styrke? Hva ser du gjennom de her årene er forutsetninger som Gud kan bruke? En av gå ut misjon sine styrker er at det er en veldig inkluderende organisasjon, at den er god på å omfavne ikke bare gaver og talenter, men mennesker som individer. Jeg tror det er veldig lett å lete etter kun gaver og talenter og si at å, du har den gaven vi vil ha deg med, mens gå ut misjon ser hele mennesket. Og det har ikke noe å si om du er evangelist, eller om du har en pastortjeneste, eller hva som helst. Hvis du er glad i Jesus, og du ønsker at andre skal få bli kjent med Jesus, så ønsker jeg Gå ut misjon deg varmt velkommen. Og for min del så er det, jeg tror jeg sluttet å kalle Gå ut misjon for Gå ut misjon. Det har bare blitt Gå ut misjon family, fordi man har den veldig varme, som man kanskje ikke alltid finner i store organisasjoner. Så det, jeg tror at på Gå ut misjon sitt måte DNA og fingeravtrykk, så finner man et kors og et veldig varmt og godt hjerte. Og det, ja. Wow. Det tror jeg, det er en styrke, og det er en stor del av Gå ut misjon, vil jeg si. Det var ikke verst, Mia Kristine. Nei, bare med gode ord. Ja, Gå ut misjon er ikke så verst. Men vi er en familie, som du sier, og du er virkelig en familiemedlem som står høyt opp i manges tanker og bønner, og særlig kanskje fordi du geografisk er et stykke bort. Men du er en kvinne i dine beste år, og allikevel så har du hjertet der ute, og kanskje særlig Sydostasia, eller Asia. Det har vært mye turer for deg til Asia. Jeg bare tenker på, hva er det som gjør at du brinner for det? Det er jo selvfølgelig Guds kall, at Gud har lagt Øst-Asia spesielt på mitt hjerte. Det er jo en ting. Og så
jeg synes det er veldig vondt å tenke på denne undertrykkelsen som veldig mange asiatiske land har lidd under. En ting er jo for eksempel det her med kommunisme og det britiske empiret og slike ting, men så ser man jo også denne veldig sterke religiøse undertrykkelsen som selvfølgelig vi ønsker mennesker skal bli satt fri fra. Og Thailand er jo et slikt land som jeg synes er et veldig godt eksempel, fordi at historisk sett så er det et fritt land. Det har ikke vært under noen andre sitt herredømme, men når du ser på det thai-folket, er det ikke et fritt eller bekymringsløst folk. Og det er mye frykt da, fordi at man har religioner som ja, som ikke leder til sannheten, som er Jesus Kristus. Så det, jeg tror kortere oppsummert, så kan man si at grunnen til at mitt hjerte ligger i Øst-Asia, tror jeg er fordi at Gud bare har knust en del av mitt hjerte for det. Og jeg tror at det er en genuin representasjon av hans hjerte. For ikke bare Asia, men i selvfølgelig hele verden. Åh. Så fint att höra, Mia Kristine. Kort, någon sättning är, vad vill du säga till det norske folk om gå ut mission? Oj, till det norske folk vill jag säga att gå ut mission finns. De är väldigt, very much alive. Och vi önskar er varmt välkommen. Är du tenåring? Og du kjenner at jeg vil litt ut og reise, og det kan være spennende. Bli med, vi har gode team som vil ta godt vare på dem. Kanskje har du barn eller et barnebarn i den alder. Så bare gi dem tips om å bli med. Er du en voksen og kjenner at jeg har lyst til å prøve meg litt ut på misjonsmarka, så er det veldig stort rom for det. Som sagt, det åpner armer. Vi går ut misjon, og vi har flere kontaktpunkt, så det spiller ingen rolle hvor i Norge du er fra. Så du er hjertelig velkommen til å fysisk bli med på en misjonstur. Eller kanskje ønsker du å koble deg på ved å være en bønnepartner. Da vil jeg anbefale at du abonnerer på våre nyhetsblader, som du kan få helt gratis i posten. Eller kanskje du ønsker å bli en økonomisk giver, så at du kan være med og sende ut misjonærer. Så GoUtMisjon har nettside. Du ser ansiktet til flere av GoUtMisjonsrepresentanter her i kveld. Og min oppmuntring til enhver nordmann er, ja, vær litt nysgjerrig. Sjekk ut GoUtMisjon og meld deg på. Flott! Ja. Gode Mia Kristine. Glad jul på deg! Ja. Så tackar vi dig för att du var med. Tusen hjärtligt tack. Ha det. Jo, selv tack. Ha det fint. Vi går nu vidare raskt till Oskarshamn. Där har vi en styrelsemedlem som heter Annette Magnusson. Välkommen Annette. Tack så mycket. När kom du i kontakt med Gå ut mission första gången? Det är också många år sedan. Det var faktiskt när Rickard och Karin nyligen hade flyttat till Sverige från Norge. Rickards pappa Bosse Karlsson var pastor i min församling då. Och då kom vi i kontakt med Gå ut mission och fick nyhetsuppdateringar och kunde åka på lite inspirationshelger och så. Så det är en lång historia jag har med Gå ut mission. Nu sitter ju du i styrelsen. Du har möjlighet här nu att avslöja allting inifrån. Nej, men du har ju följt organisationen då många år. Det och ja, kunnat det se. Hur upplever du, hur ser du på hur organisationen har utvecklats? Ja, men jag vill verkligen lägga till eller liksom bekräfta det som många redan har sagt, att det finns ett DNA i den här organisationen av att växa och att uppmuntra fler att komma till i arbetet. Och jag tänker just det här att det är många gåvor och tjänster och understödjare som har kommit med under de här åren. Och det finns en stark uppmuntran från ledare, från era evangelister, att faktiskt fler ska få läggas till.
och lärjungar tränas på olika sätt. Jag tänker på ett bibelord ifrån Joel kapitel 2 och vers 7 och 8 där det står så här. Var och en går sin väg rakt fram. Ingen viker av från sin bana. Den ene tränger inte den andra. Var och en går sitt givna spår. Och här ser jag hur vi går ut mission, liksom krokar arm med varandra. Och var och en går sin bana, oavsett om man är kallad till att vara understödjare ekonomiskt eller förebedjare eller vi som jobbar i styrelsen, de som finns på kontoret och jobbar administrativt, ni evangelister som reser ut eller de som planterar församlingar. Vi får kroka arm och vi får stå tillsammans i den här organisationen och göra det Herren har kallat oss till och gå våran givna bana. Underbart, Anette. Vi är ju väldigt tacksamma att du finns med som en av dem som har krokat arm och funnits med i många år nu och de senaste åren som en av Gå ut missions styrelsemedlemmar. Hur skulle du säga, om du skulle ge oss en liten inblick i Gå ut missions styrelsearbete, hur skulle du säga att det fungerar? Jag ser på oss i styrelsen som några som är framförallt kanske ett bollplank gentemot dig, Jonas, och de anställda. Att vi kan vara ett stöd, ett bollplank utifrån våra erfarenheter, vilka vi är. Vi kommer från lite olika sammanhang och vi jobbar olika yrken och har olika kompetenser. Och vi har också ett arbete kring att be och söka Herren för vägen framåt. Och jag tycker vi har fantastiska styrelsemöten också där vi just kan dela både livet men också dela med oss av profetiska budskap eller saker vi upplever att Herren har talat. Stort tack för detta, Anette. Det är ju så vi som har det stora förtroendet och nåden att arbeta som anställda i organisationen, så upplever vi också styrelsen. Det är dynamiska och spännande styrelsemöten och där både ni delar livsvisdom i aktuella frågor som vi står på bordet, men där vi tillsammans också får söka Gud och vi hör anden tala. Stort tack, Anette, för att du var med oss i sändningen. Tack så mycket. Och nu så är vi i väntans sista minuter på att få in Simon Lundgren från Göteborg. Och man kan väl säga att han är evangelist. Han är en utpräglad evangelist av Guds nåd. Då tycker jag vi släpper loss honom. Du får bara dra igång honom och så får han predika. Simon, underbart att se dig. Ska du ta och förlösa Guds kraft över oss som sitter här i studion och vännerna som sitter med öppna hjärtan och påslagna tv-apparater och mobiltelefoner hemma där i stugorna? Dela från ditt hjärta, Simon. Absolut, hörni. Jesus lever. Han kommer aldrig dö igen. Han är kungars kung och han är herrars herre. Och han är missionens herre. Och vi har så evangelium. Det är ju det vi förkunnar. Det är ju budskapet om korset som frälser var och en som tror. Det har blivit effekten i mitt liv. Det har blivit effekten i Jonas liv. I pappa Rickards liv. I alla du har hört ikväll. Har blivit drabbade av evangeliets kraft. Att få bli förlåten sin synd. Och att få uppstå till det nya livet. Tack vare att Jesus lever så lever också vi. Är inte det fantastiskt? Jag blir i alla fall väldigt glad. Och jag skulle vilja dela med dig ett bibelord som är, du känner väl igen det här. Men det är från andra Korintsebrevet kapitel 5. Och några verser där. Och det här är liksom, sätter fingret på vad det egentligen handlar om. Det står så här att Gud försonade hela världen med sig själv genom Jesus Kristus. Han ställde inte människorna till svars för deras överträdelser och han anförtrodde mig budskapet om denna försoningen. Alltså Gud försonade alla människor med sig själv. Från hans perspektiv, då är det klart. Det finns inget mer som behöver göras för Gud. Han har gjort allt han har kunnat för dig. Han har gjort allt för att visa hur mycket han älskar dig.
Korset är Guds ultimata kärleksbevis, där han säger: jag älskar dig, jag förlåter dig, jag dör för dig. Synd pratar man ofta om. Alltså det är ju i sig kanske inte en eller två grejer, tre grejer som du gör fel. Jo, det är konsekvenser. Men synd är ju ett skilt tillstånd från Gud. Du är separerad från honom. Men det här ordnar Gud i Jesus Kristus. När Jesu blod rinner för din skuld på korset, när han ropar att det är fullbordat för din skuld, när han tänker på din skuld, tänker på dig när han dör för din skuld, för han älskar dig. Så älskade Gud världen, så älskade han dig, att han gav Jesus Kristus. Och i slutet på de här verserna jag läste så står det att han som inte visste vad synd var, honom gjorde Gud till ett med synden för vår skull, för att vi genom honom skulle bli ett med Guds rättfärdighet. Alltså Jesus visste inte ens vad synd var. Han var så långt ifrån synd man kan komma. Han blev så identifierad med synden man bara kan bli. Han tog min synd på sig. Han tog din synd på sig. Så att vi också får leva ett nytt liv av evangeliets kraft. Och det här har präglat mig så mycket när jag fick tag på det här. Att Gud har förlåtit mig. Så blev effekten av det att jag har lagt all mitt fokus och energi på att berätta det här budskapet för alla människor, både här i Sverige men också ut i jordens yttersta gräns. Och det som är så fantastiskt är att det är samma Gud. Människor blir förvandlade. Du har hört om hundratals, tusentals nya kyrkor som blivit startade här ikväll. Förvandlade liv. Det är bara på grund av evangeliets kraft som frälser alla som tror. Och jag skulle bara, nu tog jag lite tid här, men jag skulle bara vilja avsluta med en liten story. Jesus möter en äktenskap en gång i Bibeln. Hon blev tagen på bar gärning. Hon var så skyldig man kan vara till det där. Tagen på bar gärning. Och fariserna tog fram henne framför Jesus och sa: henne ska vi stena, hon förtjänar döden. Alltså, syndens lön är döden, säger Bibeln. Men då säger Jesus: den som är fri från synd kan kasta första sten. Alla går därifrån utom Jesus. Han har rätt att kasta sten, för han är utan synd. Och så frågar han: var det ingen som dömde dig? Hon svarar där darrandes: nej, ingen herre. Och då säger han: inte heller dömer jag dig. Hur kunde han säga det? Jo, för att han skulle bli dömd för hennes synd kort därefter på korset. Och det är samma som Jesus säger till dig ikväll: inte heller dömer jag dig. Jag tar din dom på mig själv. Jag tar din synd på mig själv. Och genom att vi tror på honom så har vi blivit förlåtna. Vi har blivit nära Gud, vi har blivit upprättade, vi har blivit nya, vi har blivit frälsta. Så har du inte gett ditt liv till Jesus, om du sitter kvar här, då kan du be till honom ikväll och välkomna in Jesus i ditt liv. Bara säga: Jesus, nu kommer jag till dig, förlåt mig, jag tror på dig. Vänd dig till honom, han dog och uppstod för dig. Det här är evangeliet. Wow. Stort tack Simon för evangelium ut i eten, in i svenska hem och in i våra hjärtan. Så här låter det när Guds missions evangelister förkunnar evangelium i Sverige och ut i världen. Simon, han har fått se tiotusentals människor drabbas av Guds kärlek på platser, på några av de platser som är mest onådda i världen. Guds missions evangelister och förkunnare reser regelbundet ut till församlingar och olika sammanhang i Sverige och i Norden på kallelser ifrån församlingar, bibelskolor, konferenser. Om du sitter och tittar som medlem, aktiv i en lokal församling och ni skulle önska besök från någon av våra förkunnare som kommer och inspirerar, delar evangelium och berättar om vad Gud gör ute på frontlinjen, så kontakta oss gärna via vår hemsida www.gautmission.org eller sök upp oss på sociala medier där vi finns närvarande. Och skicka ett meddelande där så kommer vi gärna i kontakt med er och kommer ut och delar evangelium som är Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Amen, amen. Hej då Simon. Ja du Jonas, vi har spenderat 3,5 timme och det har gått så fort. Tänk om vi hade kunnat se alla dem som sitter där
hemma och faktiskt ta del i det här. Vi ser ju flera av er skriver på Facebook här och tackar oss för en fantastisk kväll. Vad roligt! Nu så är tiden färdig och vi får tacka för den här uppesittarkvällen som det blev. Och vi ser fram emot att komma tillbaka i juletid och sen några gånger under våren också med ett kanske ännu bredare utbud omkring Gå ut mission. Yes. Yes. Då får vi säga farväl och Guds välsignelse. Amen.